välkomna till Nördnytt, hey! Episod 6. Och tja, vi har vår första gäst. Woop woop. Let's go! Andreas. Ja, hallå. Välkommen. Från Nörderiet Squad. Tackar. Hur står det till, min vän? Det är bra. Det är bra, bra. Härligt, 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 härligt. Jo, men det är fint, det är fint. Shit, alltså solen kom verkligen och ger mig en så som Jesus. Jaha! Nej, men jag tror det är din gloria som smittar av sig här, Andreas. Mm. Vi är tacksamma att ha dig här. Som jag sa här innan, det är jävlar vad jag lyser. Ja, du är lysande idag, Alex. Det är alltid intressant och trevligt att ha en extra input på olika saker. Jag och Primus, vi har ju våra synvinklar. Och de är konstiga. Och de är konstiga. Och sen tänkte jag på också att vi har ju max råd att ha en till gäst med. Så vi kan vara fyra samtidigt. Sen måste vi uppgradera oss till det här, vad heter det, Primus? Streamlabs Ultra Prime eller något sånt. Så att hjälp oss gärna att gå in på Patreon och supporta era bröder så att vi har råd att göra detta. Ja. Eller bara hjälp oss upp till 1000 så att vi kan. Det ser nästan ut som Voldemort här nu. Solskenet bara lyser bort min näsa på något sätt. Bro! Har du ingen rullgardin eller någonting? Ja, men jag tycker det är härligt för lite. Ja, det är ändå nice alltså. Ändå lite, det är otäckt och mysigt samtidigt. I love it. Yes, då är vi igång. Vi är igång, episod 6. Vi är sjukt taggade, det här ska bli riktigt kul. Och vi kan gå igenom det lite snabbt också så att ni vet det som är nya. För vi har ändå fått in en del nytt folk som vi är väldigt tacksamma för. Väldigt bra respons på båda de senaste videorna. Helt fantastiskt, Nördnytt har också fått mycket kärlek. Och ni som skriver i chatten idag, det är inte så att vi dissar er någonting, utan vi kommer ta det i slutet av streamen, eller episoden liksom. Så att, och är det så att ni har några frågor under den här, så är det bara att skriva det i chatten, så kommer vi ta upp det i slutet också. Så att, Primus Månsson. Ja. Hur har din vecka varit? Det har varit bra, förutom igår. Ja. Det gick, visst, det blev ju bra. Utan att spoila för mycket i kommande videos här som vi kommer släppa. Så vi var ju ute igår. Det var vi. Och sådär, men det avslutade ju väldigt bra för dig, får man väl ändå säga. Ja, det gjorde det. Det började katastrof, men på ett roligt sätt som ni kommer att få se i nästa fredags video då. Men ja, det slutade jäkligt bra för mig. Och det blev jag så sjukt tacksam för. Och det var verkligen ödet. För det var så här, jag scrollade på Facebook, var jättebesviken. Och sen så liksom så i Svedala-gruppen så var det någon som hade lagt upp östra hörselgård. Jag har inte fått någon reklam att det ska vara någon loppis eller någonting. Så det var bara helt random att någon bara stod och sålde. Så såg jag en back full med spel och jag bara, oh, dude! Och det kommer ni få se då i den här videon som kommer. Skall! Ja. Men det var sjukt. Och jag fick det för 16 kronor spelet ungefär. Ja, det är galet, det är galet. Det var bara titlar. Andreas, vad har du haft för dig denna veckan? Ja, denna veckan har jag inte hunnit med så mycket spelande. Nej. Men jag håller ju på med två indie-spel. Som jag tänkte vi snackar om senare, antar jag. Jag tänkte att jag skulle ha mina tre platinums till idag, men det blev inte så kanske nästa gång jag dyker upp. Det var på gränsen att du fick vara med tanken. Ja, precis. Du räddade med indiespelen där. Okej, ja, det är ju något i alla fall. Så det... Nej, sen håller på att kolla igenom Breaking Bad igen med min sambo. Hon har inte sett det. Intressant. Det är ju, jag vet att Primus, du älskar Breaking Bad också. Jag är ett stort fan av den serien och har flera gånger debatterat mig själv. Alltså, man borde ta och se den där igen. Ja, den är bra. Alltså jag tror det är otroligt mycket att återupptäcka en andra genomtittning av Breaking Bad faktiskt. Ja, speciellt nu efter man har sett Better Call Saul så är det många grejer där. Det har ju inte jag sett. Alltså, har du klickar sett den, mycket bättre nu. Nej, jag har fortfarande sett den alltså. Nej, det borde ni göra. Men ska man säga då den serien före och sen hoppa tillbaka till Breaking Bad? Alltså egentligen så är det ju gjort så att du ska se Better Call Saul efteråt. Ja, okay, det kanske man för där är ju, alltså utan att spoila, men i slutet så är det ju mycket som utspelar sig efter Breaking Bad liksom. Ja, okej. Så på sätt och vis, du kan se vissa säsonger innan Breaking Bad och sen så får du se färdigt Breaking Bad. Eller så ser du det bara som det är skapat liksom. Better Call Saul är väl typ inne på sin tredje säsong eller sånt? Nej, den är slut. Femte säsongen är färdig, så den är oj, slut. Oj, femte? Ja. Oj, jäklar. Fan, hur många hade Breaking Bad? Fem där också. Shit, de är level nu alltså. Men det var ju en film också som släptes. Ja. Vad heter den? El Camino. Ja, den har ju inte jag sett heller. Den är bra,
Men för den utspelar sig direkt efter sista avsnittet ju. Åh, okej. Det är ändå lite fett. Mm. Men där är ju vissa skådespelare som är med i El Camino som de ser inte ut som de gjorde i Breaking Bad. Nej, för han är en av blivit liksom jättestor och okay. Sådär, så de har liksom inte anpassat det. Så till exempel den här kokainsnortande knarkbossen. Ja, den, men precis. Ja, han är ju fantastisk. Mm. Alltså. Mm. Riktigt bra villain, måste jag säga. Mm. Mm. Ja, ja, men spännande. Sen så nämnde du lite med trophies och så här, och det får vi väl nästan gå in på lite. Du är ju något av en trophy och dessutom en platinum trophy junkie. Det skulle man väl kunna kalla dig. Ja, jo, det har blivit så. Jag började rätt sent, för under alltså hela PS3 och PS4-perioden så jagade jag inte trophies alls. Nej, liksom. Nej. Oj. Så det är... Det var väl typ 3 år sedan jag började och sen dess har fått... Nu blir jag irriterad, för jag bara tänker att jag personligen har jagat trophies så här redan på PS. Jag tyckte det var en intressant idé. Sen kommer han med, du har, vad är det, 60 platinum? 65. Jag började för 3 år sedan. Platinum trofé. Damn! Mm. Jo, men sen är det ju sådana, typ kollar du Mystic på YouTube så gör han ju den här 30 platinums på en månad och ja, sånt det är, där. Ja. Liksom, så. Det är rätt sjukt, ja. Men det är ändå sjukt imponerande. Oh, och ja, det, ja, jag kommer in på en grej sen, men fortsätt. 65 alltså. Minns du din första? Jag tror nog det var Final Fantasy 15. Ah, du. Och det tog ändå 80 timmar ungefär. Det var ett rätt matigt spel. Jag har försökt komma tillbaka till det igen, för det är ju 4 eller 5 expansioner som jag aldrig spelade. Men ja, jag får se. Så jag har ytterligare 55 trophies att hämta där när jag kommer tillbaka liksom. Ja, gud. Men, ja. Så när du köper ett spel, jag är ju mer av den kalibern att när jag börjar med ett spel, då vill jag bli färdig med det så fort som möjligt, i alla fall just nu. Men du känner dig inte färdig med det förrän du har fått den där trofé. Alltså det är väldigt olika, det är från spel till spel liksom. Men det är ju lite det, när de släpper DLCs och de släpper med DLC-trophies, då känner jag att jag inte är färdig liksom. Men typ tar man som i God of War, så där är det liksom bara de trophiesen, de släpper inga nya liksom, då känner jag mig färdig liksom. Ja, ja. Och den, jag menar nu Ragnarök som nyaste God of War, den platinum tog du ju snabbt som satan. Ja, det tog en vecka. Jag bara, typ. What? Åh, jävlar, bro. Shit. Ja. Det var ett jävla bra spel. Så det... Vad skulle du säga är det mest grindigaste platinum-trofén eller trofén eller överhuvudtaget du har behövt att ta? Toy Story 3. Det var nog Hunt Showdown. Det är ett multiplayer-only-spel. Så det är bara online-troféer. Ja, för det var min följdfråga. För man kan ju plocka upp ett spel och sen... Om man då vill trophy-hunta, så är det ju många, beroende på hur dött eller levande spelet är online, svårt att ta många troféer på grund av att du måste göra det med andra människor helt enkelt. Det stöter du på det ofta då i ditt troféjagande? Nej, alltså är där multiplayer-trophies och sånt så brukar jag undvika det. Men nu i detta spelet gillade jag som fan. Alltså, det var riktigt så bra. Skulle man kunna säga att du ibland väljer spel beroende på troféerna liksom? Eller om det är ett online-spel? Det har alltså, nog så... hänt. Har du inte något sånt här spel som har varit billigt som man köper bara för att platinum-trofén tar typ 10 minuter att göra? Ja. För det finns ju sådana spel som man bara gör för att folk köper det för platinums liksom. Jo, jag har 2 spel som jag skäms över. Ja, kör. Paw Patrol. Jag tror den ena heter Inksplosion. Det är typ bara, du är en liten fyrkant som skjuter massa grejer, så kommer det massa färg över hela skärmen. Aha, liksom. Okej. He got a platinum. Good job! Och den kostade 10 spänn. Och hur lång tid tog det? 15 minuter. Så den skäms jag lite över. Så den jag blev nästan sugen på att köpa det spelet. Den borde inte räknas. Men det var roliga 15 minuter i alla fall. Det var ändå bra, ja. Och sen var det en till. Ja, vad fan heter...
man vann en liten robot i så här 8-bitars grafik, så skulle du bara gå runt och hugga ner andra robotar. Det tog också typ 5-10 minuter liksom. Spelet var en timme långt, men man behövde inte klara det liksom. Oj. Mm. Så, men jag kommer inte ihåg vad det heter. Var ni, Rush Rover heter det nu. Ja, okej. Okay. Ja. Var ni, har du någon relation med Xbox, eller har du alltid varit PlayStation, Andreas? Jag har försökt komma in på Xbox. Du heter ju Xbox-rasisten på Snapchat. Ja, men typ mer eller mindre. Nej, men jag har ju en Xbox One S som jag fick av min sambos lillebror för att jag skulle börja lira lite Xbox. Mm. Så tänkte jag, men jag skaffar Game Pass bara för att prova lite. Mm. Jag tänker igen då, så var det ju Microsoft som ändå kom på den här idén med achievements. Ja, precis. Precis. Och när det kom, jag var super inne på det. Och jag minns att det fanns, jag och en kompis, vi tävlade lite mot varandra, för det fanns en sida, jag tror den hette achievementgamerscore.com eller något sånt där. Och beroende på hur många spel du hade i ditt bibliotek som du någonsin hade lagt i ditt 360, så kunde den räkna ut, ja men du har 10 spel. Alltså om du tar alla achievements på de här 1000 spelen, eller 10 spelen, då har du liksom 100%. Då har du 100%igat. Okay, förstår ni hur jag menar? Mm, mm. Och jag hade ju ganska många spel, så min procent var ganska låg. Mm. Och det skämdes jag lite över. För han, min polare, han köpte spel. Och då gjorde han precis som du, Andreas. Han gav sig liksom inte med de spelen förrän han hade fått nästan alla achievements då. Så hans procent var jättemycket högre. Du bara, fuck! Ja, nej men jag hade också en sån där period när det var liksom viktigt och sådär. Och jag förstår, jag är verkligen inte så idag, men jag förstår verkligen själva grejen. Nu får ni ta över en sekund. Ja, men det är intressant, för jag var ju också så här, jag var väldigt tidig på trophy-pucken med PS3, tyckte det var, alltså för i början av PS3 så fanns det ju inte trophies. Nej, precis. Så man bara, okej, okay, men då tänkte man inte på det, men jag hade ju 360 först, och då var det också det här med achievements, och man bara, ah, vad nice, häftigt, det är roligt att gå efter liksom. Och sen då på PS3, för jag älskar PlayStation så pass mycket, så tänkte jag, det här är ju skitkul, det här är ju perfekt. Och så gillar jag just trofélet, alltså vad ska man säga, hur det ser ut är bättre än achievements. Mm. Just att få en bronstrofé, silvertrofé, guld och så platinum. Det är jävligt snyggt. Klingande till bakgrunden. Ja, alltså det finns så många effekter liksom. Så jag nötar... Ja, förlåt. Ja. Nej, men jag nötar ju otroligt mycket där i början. Tänkte, ah shit. Och då gick man ju först, när du installerar ett spel, så gick man ju till trofélistan och bara checkade den. Och bara och sen när du börjar spela så checkar man av. Ja, nu ska jag göra det. Där, hit, dit. Men sen så höll man på så kanske, jag vet inte hur länge jag nötade, kanske två, tre år i alla fall. Och så kände jag liksom att jag får ju inte riktigt den här njutningen på samma sätt. För det blir att jag spelar ett spel för troféerna. Alltså lite så. Så den tröskeln kom jag över där liksom under de här åren. Tänkte, nej, jag kan inte hålla på så här. Jag vill njuta av ett spel fullt ut. Och sen om jag verkligen så här, jag älskar spelet, så går jag tillbaka och liksom så här, nej, nu ska jag ta detta liksom. Så att jag, då när du ställde den frågan att du hade tröttnat lite på spel och sådär, att du kände ett spelsug, så tänkte jag precis liksom hur jag var för några år sedan, liksom att ja, men det har mycket med det att göra, för att man liksom nötade så pass mycket och man njuter inte av det på samma sätt för att du går efter den här jävla listan. Liksom. Intressant alltså. Det påminner mig om en liten grej som jag faktiskt testade denna veckan. Jag följer en YouTuber som heter Absol Blogs Pokémon, och han är en shiny hunter på YouTube. En jätteduktig, härlig, mysig kille som är riktigt, riktigt Pokémon-nörd. Och han tar reda på lite olika challenges, att klara olika Pokémon-spel eller shiny hunting eller allt vad det nu än är. Och spelar Pokémon-spel på intressanta sätt. Och han skulle då klara, eller han skulle fylla hela sitt Pokédex på Brilliant Diamond Shining Pearl genom att bara använda Wonder Trade, det vill säga är, trada sina Pokémons genom nätet med andra spelare. Och så börjar han på det liksom, och han sitter ju bara och grindar, alltså det gör han, och han streamar det samtidigt också. Och kom upp i flera hundratals Pokémon, höll jag på att säga. Plockemon. och så tänkte jag, ja men det är... kanske man skulle testa lite kul sådär liksom. Och så tog jag upp min Switch
bara efter 10 trades ungefär, fy fan vad tråkigt det är. Alltså herregud, det är bara, jag bara får Bidoof och Starly hela jävla tiden. Det är skittråkigt. Det blir så jävla att, hustle liksom. Ja, men exakt, den här grinden. Den, jag vet inte, jag tror man måste ha någon slags sidosyssling medans man grindar. För sen tror jag också att det är också så här väldigt så här, det beror på vilket spel det är. Mm. Jag tänker på det du spelar nu, Spider-Man till exempel till PS4. Ja, det är en helt annan grind. Alltså. Ja, det är en rolig grind, det är perfekt. Och det är inte för mycket, det är inte för långt, det tar inte så jävla lång tid. Och det är roliga side missions, det är kul att göra de här outposten liksom när du ska rensa där och rensa där. Det är kul combat, allting är fantastiskt. Mm. Då märker man inte av det på det sättet, då är det nästan roligt liksom när det är troféer och så man bara, åh, jag älskar detta, jag vill göra det liksom. Nej, för det är det jag tänkte, för i Spider-Man var det kul att rensa outposts och så, men när jag gjorde det i Hogwarts Legacy så blev det bara samma hela tiden, ja, men liksom varje fight blir samma. Så då, jag kör ju spelet på very hard för att det skulle vara lite svårt. Problemet var att jag hade överlevlat, så när jag gjorde level 12 uppdrag var jag level 37 liksom. Åh gud. Så, du bara Wingardium Leviathan, han dog direkt. Så till slut så sänkte jag bara till det lättaste, så att varje gång jag skulle rensa ett camp så tog det några sekunder så att jag blev av med det. Ändå smart. Men just också, jag tänker på Assassin's Creed-spel. Där är så här, hell fucking no att jag kör en platina på detta. Det är för stort, det är för mycket tid, det är inte kul. Och det blev lite, kan jag tänka mig, samma i Hogwarts. Det är väldigt stort. Och som du säger, det blir mycket samma. Jag har ju personligen inte tagit platinum på Hogwarts, men det är ju någonting i bakhuvudet som jag ändå vill och ska göra. En vart jag ska fan ha den alltså. Ja, men det ska senast jag göra, men jag har ingen senast jag gjorde det var faktiskt i, förlåt om jag har avbrott någon gång, men Far Cry 4. Och då hittade jag olika taktiker för att klara så mycket som möjligt under så kort tid som möjligt. Och så tog jag liksom den bästa helikoptern i spelet, bara satt mig upp den, åkte från outpost till outpost och bara sköt liksom massa missiler mot basen och sen så tills den var helt ödelagd så att säga. Och sen så ibland fick man åka ner, plocka någon jävla väska eller någonting för att hitta någon item man behövde och så liksom. Så att det kan vara kul, men beroende på spel såklart. Yeah. Absolut alltså. Definitivt. Men intressant. Nu när vi ändå är inne på lite platinums, ska vi gå in lite på vad jag har spelat? Ja. Jättebra. För det är så här va, att jag har ju köpt den här vita PS3:n i Japan, som jag har tjatat om. Men jag är så jävla nöjd med det här systemet, den är så snygg och bla bla. Och då har jag liksom kopplat in den i Bang & Olufsen, MX6000. Jag letar efter 8000, som någon har det så hojta, i alla fall. Och njuter då av PS3:n och sådär. Och då så, det första jag testade systemet med var ju då Tekken Hybrid, det här som vi diskuterade förra veckan, Tekken Tag Tournament HD. Och så gick jag igenom min trophy-lista och tänkte, vänta nu här. Jag har inte platinum på detta. Och jag brukar ha på hybrid. Ja, och jag brukar ha platinums när det kommer till tecken, för jag älskar tecken. Du måste se hela filmen. Är det en trophy? Det hade varit, det hade varit så jävla kul! För den har jag ju sett. men nej, så kollade upp då trofélistan och hittade dit, så var jag ungefär 54%. Så jag tänkte, okej. Märkligt, vad fan håller jag på med då? Så jag tänkte, jag ska fan göra detta alltså. Och nu mina damer och herrar, nu har jag platinum på Tekken Tag Tournament HD. Och den var jävligt rolig måste jag säga. Okay. Den var svår, men inte liksom så här som man bara, fuck detta. Men var det mycket online och så i den? Det var ingenting online. Skönt. Nice. Ingenting. Vilket är, ja, precis. Mm. Boykotta online-troféer. Ja. En sak som de också tycker jag borde göra är att de, speciellt på PS3, när det inte är så många som är aktiva online längre, de troféerna borde bara ta bort dem, för då går inte att få platta dem annars. Liksom. Men vem på Sony ska få det uppdraget? Ja, du är anställd för att ta bort gamla döda troféer. Liksom. Det får de ju fan fixa. Alltså. Men där är ju vissa som gör det. Till exempel på Destiny 2 så hade de en trophy för en raid som inte finns kvar längre. Ja. Så då tog de bort den trofin och la till en annan som alla fick automatiskt som hade spelat spelet liksom. Ja, men perfekt. Så på det sättet kan de ju göra så rensa bort det liksom. Känns som fler spelar Destiny 2 än Tekken Hybrid. Jag är rätt säker på det. Detta är borde kanske vara tvärtom. Detta är min 14:e platinum kan jag också tillägga, så inte jättemånga, men det är min 14:e. Jag blir jättenöjd. Då det var bra. På PS4 har jag nu bara Watch Dogs
och Far Cry 4. Det var mitt första PS4-spel faktiskt. Ja, det är bra. Ettan är jävligt bra. Alltså. Ja, det tyckte jag också. Men det är för mycket fläk. Alltså. Men, jag fastnade inte alls. Ja, men det var ju det med när de visar grafiken så såg det mycket bättre ut. Just det. Men jag tycker att alltså, folk var så jävla krävande på den tiden. Liksom, för jag tycker det ser svinbra ut. Ja, ja. Liksom. Ja. Felet de gjorde var ju verkligen som du säger. Mm. De visade upp någonting som inte höll. Mm. Det var ju samma med Killzone 2. Om ni kommer ihåg den första tvåan, man bara, fast det ser bra ut. Jo, det ser bra ut, men just att jämföra med en trailer som när vi ser upp som att detta är gameplay och sen så blir det inte det. Den var ju överdriven. Det blev ju överdrivet. Men många spel på den tiden, det var ju bara brunt alltihopa. Det var liksom bara jag älskar det. Skitigt. Det var skitsnyggt. Nej, men sa jag att jag har Platinum på Tekken Tag? Jag fick ingen riktigt reaktion här. Vad krävdes det? Tack. Det krävdes då lite... Du skulle byta arcade-läget på Ultra Hard. Mm. Och jag skulle säga att jag är helt okej. Okay. Jag är duktig på Tekken. Så. Och jag hade så jävla problem med Ultra Hard. Alltså för de blockar ju allt hela tiden, du vet. Och lågt och... det gick inte. Ja. Och jag bara, vad fan ska jag göra? Så kom jag till bana 4, eller stage 4. Tänkte, ja men nu börjar jag liksom komma i kapp här. Nu, jag kan detta. Men jag bara märkte att jag håller på att bli så förbannad på detta. Vem körde du med? Då körde jag med Kazuya och Paul, tror jag. Okay. Men jag fick liksom... det gick inte. Så jag googlade lite, finns det några tips och tricks liksom? Och då är det rätt roligt, för då är det din main, Alex. Hoverang. Aha. Mm. Klicka bara på kryss hela tiden. Och sen också tar du ner det till 30 sekunder per rond. En rond. Och sen också att även om de blockar så tar de lite damage. Aha. Aha, så man kan ändå anpassa. Ja. Och då tar man bara hoverang, tryck på kryss hela tiden. För det AI:n gör då är bara att blocka, backa, blocka, backa. Så jag bara gjorde så att jag tänkte, wow, så då klarade jag det. Du glitchade spelet alltså. Ja, lite så. Så det var fan, så den var lite så ful, men ändå rolig. Och sen den jobbigaste, den var rolig, men den var jobbig. Mm. Där finns ju teckenbobbling på det här, som är jättekul, absolut. Ja, just det. Men då ska man scora 200. Och det låter kanske inte så mycket. Men damn! Det var jävligt jobbigt och svårt. Hur många timmar la du på teckenbobbling? Typ? Jag vill inte prata om det. Alltså det var den jobbigaste trofén. Mm. Det var den jag nötade som sist. Liksom. Men sen så tog jag Jack 2 och P-Jack. Som är då robotar, så de har en lite enklare syn typ. Så är det lättare att sikta och sådär. Och de har ju väldigt powerful, så att liksom när de rullar sina klot, alltså det flyr åt helvete. Så till slut så lyckades med det också, och bara boom, där fick jag platten. Så den var mycket bra. Jag rekommenderar er som tycker om tecken, för det är inte såhär, den är, man kan göra den liksom. Den är inte omöjlig. Den är lite så här, hustle. Det är två troféer som är jobbiga. Ultra hard. Men en kul hustle liksom. Ja, en kul hustle, exakt. Mm. Och en utmanande. Så att, den var bra. Det var mycket bra. Ska jag berätta vad jag har lagt lite timmar på? Ja! Jag har spelat ett Wii-spel. Faktiskt ett Wii-spel som jag plockade för bara någon vecka. What you know about the Wii, man? Wario Land The Shake Dimension. Ah, just det, ja. Var det bra, eller? Det var jättebra. Ja. Gillar man lite enkla, mysiga plattformar. Skittrevligt spel, verkligen. Det var en good time. Lite så här tecknad grafik och lite härliga soundtrack. La ungefär 2,5 timmar på den sista bossen. Oj. Ja, men det är precis som man spelar en god plattform och sen så kommer man till det där sista stadiet och så bara svårighetsgraden bara... Får det ingenstans. Du ska inte klara detta spelet. Alltså jag blev nästan så här, men varför? Varför? Är det, alltså, de kan inte hålla en sån nivå och sen bara skruva upp det, men samtidigt, vad fan... Vissa spel ska väl vara lite utmanande. Jag har en rolig punkt där att ta upp efter det. Alltså. Ja, nej, så det var ett jättetrevligt spel. Och kom då till slutet. Klockan var väl 10 på fredagkvällen eller vad det var. Och jag hade bara bestämt mig att jag ska klara det här spelet. Och jag ska göra det ikväll. Och 2 timmar senare ungefär så hade jag fan inte klarat den. Det var någon stor vikingasnubbe som man skulle klara. Så är det ju det här klassiska. Det först 2 steg och sen
i liksom Nintendo fashion så bara växer den här snubben och blir något ännu större skapelse. Mm. Och ännu svårare och faktiskt riktigt jäkla svår i det tredje stadiet. Satt då som en dåre på YouTube och kollade liksom precis som du där, Primus, på strategier. Jag hade tyvärr ingen sån enkel strategi som du där tyvärr. Utan man blev tvungen att lära sig de här rörelsemönstren från bossen. Alltså så till punkt och pricka verkligen. Ja. Och till slut, de två första stadion på det här, på den här bossen, de gör man som ingenting. Alltså man kan sitta och skriva sms samtidigt och sen kommer man till det tredje som bara är så extremt mycket svårare. Alltså. Vad märkligt det låter. Ja, och du får inte mer liv utan du har 7 hjärtan kanske. Mm. Och sen så, nej, strunt i detta. Jag skiter i det, jag kör på det imorgon istället. Och så tänkte jag, nej det kan jag inte. För då kommer min hjärna liksom sova, glömma bort det här mönstret liksom. Utan jag måste göra det nu, för annars kommer jag bara spendera 2 timmar imorgon igen. Jag måste göra det nu. Sen kom jag på att går jag till den lilla shoppen i spelet, det kommer jag på efter 2 timmar, nej. Då kan jag handla en potion. Så jag har, så alla mina 7 hjärtan kan ta slut och sen får jag 7 nya. Oj. Vilket gjorde att jag till slut klarade den här bossen. Motherfucker alltså. Så att, nej, kul spel i alla fall. Mm. Utmanande i slutet, men det har jag spelat. Fan, ja, det var lite kul när du plockade upp det, för jag märkte det, att den har jag aldrig sett. Och jag är inte såhär Super Nintendo, men jag hade inte koll på att det fanns ens. Nej. Intressant också som du sa att det var ett plattformsspel. Det är nästan att jag är sugen. Ja, men han har väl en 5 egna spel, Wario, på Game Boy och sen har han sina WarioWare-spel också. Ja, det var det jag tänkte att men det är väl något sånt, men kul ändå att det är ett plattformsspel. Jag får fan kolla upp gameplay på det. Ja, de där WarioWare-spelen är skitkul. Ja, de ska vara jävligt bra. Jag har bara testat en på, jag tror det var DS eller någonting, men det var kul liksom. Ja, jag har en på 3DS. Ja, den har jag inte faktiskt. Jag har den sealed. DSen, den har jag sealed faktiskt. Nej, va? Ja. Vad sjukt! Vad fan? Och sen finns, nyligen spelade jag igenom Game Boy Advance-versionen till på Nintendo Switch. Då. Ah, vad nice. Bra spelserie. Finns det till Wii också. Smooth Moves. Ja. Är du klar med den där? Ja, jag är färdig. Jag vill säga en sak. Det är intressant nu när du sa det här att svårighetsgraden kom från ingenstans där. Mm. Jag spelade ett spel som heter Crash Bandicoot till PlayStation 1. Originalspelet. Mm. För att jag har en vit PS3. Jättenöjd med den. Och då så loggade jag in på PlayStation Network och så där. Jag tänkte, jag vill säkra mina PlayStation 1-spel i alla fall, som jag har köpt förr i tiden. Liksom, så att jag har dem på detta systemet. Liksom. Så jag laddade ner alla mina PlayStation 1-spel. Det var en del liksom sådana som, du får inte ens tag på dem längre. Så jag är jävligt nöjd. Bla. Och så rullade jag igång i alla fall Crash Bandicoot. Tänkte, det är mysigt liksom. Spela första banan, den är nice liksom sådär. Och sen 2:an, ja bra. Sen kommer man till bana 3. Goddamn! Alltså från ingenstans. Ja. Man bara, hur i helvete. Alltså det är så dåligt balanserat. Det var svårt från ingenstans. Och sen bana 4, jättelätt igen. Sen bana 5, svårt som in i helvete. Alltså det är så här. Jag bara, wow, shit. Den värsta banan i Crash är ju den jävla bron du ska springa och hoppa på. Så trillar vissa plankor ner. Och så trillar du ner. Vet precis vad du menar, Andreas. Förlåt, Primus. Ja. Men jag quittade Insane Trilogy på grund av just det momentet. Nej! Det är ju den lätta versionen. Du ska spela PlayStation 1, Malle. Den är sjuk. Alltså, jag hade kunnat grinda och nöta ännu mer. Men just där och då så hade jag inte det. Där skulle du egentligen... Alltså så här, Crash är ju inte så här story-miss. Du behöver inte följa det. Hoppa på 2:an istället eller kör 3:an. För de är jättebra. Där har vi de är mer balanserade. Ja, de är jättebra. 1:an är väldigt så här... Den är svår. Den är provocerande så i helvete. Alltså. Men den är charmig på sitt sätt. Men det finns ett roligt hack eller lifehack på den här banan. Mm. Och det, där är ju rep. Hoppar man upp på det repet så kan du faktiskt bara gå på det repet springandes. Mm. Så att du behöver inte hoppa på de här brädorna. Jag försökte det också. Mm. Men man måste träffa repet rätt. För annars det måste man. Ja. Så det gäller verkligen där. Mm. Men det går att göra. Så att you guys suck at the game. Nice guys. What you know about ropes? What you know about Crash? Nej, men jag körde ju de jävla speedrun. Oh, jävlar, eller? Förlåt. Jag körde ju de speedrun på alla Crash-banorna i 1:an ju. Och 1:an är inte ens byggd för det. Nej, precis. Ja. Det är det jag menar. Och så kom jag fram till då den här brobanan. Och jag körde den ett antal gånger. Till slut klarar jag liksom
en minut och 10 sekunder, men man skulle klara den på 54 sekunder. Åh, herregud. Där, det är där för din PS5 är sönder. Jag höll på med den banan i 4 timmar sen så, sen så raderar jag spelet. Jag tänker aldrig mer ladda ner det igen. Och sen skrev du till Nördighet, jag är så trött på tv-spel. Ja. Man tror ju oftast att spelet ska bli lite sur på en för att man raderar det, men spelet känner ju ingenting. Nej, det är bara sin egen ilska och ångest. Mm. Men det är rätt kul för att på PS1, om du raderar en fil så blir ju, eller om det var PS2 kanske. Ja, om du var nog jätten också. Det var det kanske, ja. För då, när du raderar ett spel där på memory card så blir gubben ledsen. Ja, till exempel, jag tror det är Tekken Tag eller om det är Tekken 3. Ling Sanyu står och typ så här, klappar med händerna och sen så delete, så sätter hon sig ner typ och gråter. Lite så rolig så här grej. Så att jo, TV-spel har känslor. De har känslor. Och de vet om när vi hatar dem och ska ta bort dem. De gråter. De ska fan med. Ja, det ska. Aj, gud. Aj, intressant alltså. Mm. Ja, någon som har kastat en handkontroll i en vägg någon gång då. Frustration. Nej, faktiskt inte. Nej. Har du inte spelat sportspel, Andreas? Ja, jo, jag gjorde det på 90-talet och början av 2000, men inte de nya. Det är lite intressant, Alex, att du tar upp det. För det diskuterar väl lite att, som ett roligt ämne, kanske någon gång så här rage moment. Det kanske vi ska hoppa in i lite. Ja, vad är din bästa rage moment då, Primus? Alltså, man skäms ju idag, va? Men mitt rage moment... Alltså, jag dödade en kille! Jag styckade min granne en gång. Han ligger fortfarande bakom. De har inte hittat honom, va? Nej, men alltså, detta är så sjukt. Tekken 6 på PS3. Mm-hmm. Fantastiskt bra spel. Men så finns det ett moment som man kommer till. Det heter Scenario Campaign Mode. Jag vet inte om ni kommer ihåg detta. Jag körde aldrig sexan. Okej. Du har kört sexan, va? Ja, jag vet vad du menar. Ja, Scenario Campaign Mode. Fruktansvärt dåligt. Alltså, man gillar ju inte det. Ja, det var jättedåligt. Jag körde igenom det dock, men... Ja, det gjorde jag också. Men sen så när du har kört igenom det, för att få platinum så ska du... Jag tror det är 2 eller 3 banor som är så här bonus levels. Helt plötsligt blir det alltså jättesvårt. Det kommer gubbar mot det hela tiden. Det. Så fort du rör dig eller slår så blir du liksom helt... Alltså de dödar dig direkt. Och detta satt jag med. Jag vet inte hur gammal jag var. Kanske 14-15 eller någonting. Men jag satt med detta och nöta. För jag ville ha platinum på Tekken 6. Och det gick ju fan inte. Det spelade ingen roll hur jag gjorde, vad jag gjorde. Och då var jag ändå fortfarande... Jag var duktig på Tekken det också. Jag är ju bättre idag, va? Men i alla fall... Och jag blev så fucking förbannad. Så att jag har ju kastat den här kontrollen många gånger under den här tiden. Men sen går det så pass långt. Är ni redo? Det går så pass långt. Så jag känner bara ilskan i hela kroppen. Jag måste slå på någonting. Alltså mata. Det jag gör då är att jag matar box med knogarna och allting på min dörr. Så att min dörr går sönder. Alltså helt, jag slår sönder dörren. Så det är helt fakt. Jag bara, okej. Och sen så, efter det så... Var du ensam hemma då? Eller? Ja, det var jag. Tack, gjorde jag. Men mamma blev inte glad. Hon tänkte, vad har du gjort med dörren? Nej, jag spelade Tekken. Men det var så pass långt gick det då. Så den har jag ju inte platten på idag, va? Om man säger så. Det bara, nej, alltså... Så det var nog mitt värsta moment. Kastat kontroll flertal gånger. Till slut slått sönder en dörr. Ja. That's bad. That's bad. That's really bad. Jag har inte gjort något sånt. Jag är rätt återhållsam. Jag brukar bli lack som fan. Men typ det värsta jag har gjort är typ skrika i en kudde. Liksom såhär extremt högt. Liksom. Och så kommer Pernilla där. Håll käften! Ja, men för mig har det också minskat med åren. Nu är det mer, alltså, såhär... Men, ja, men man blir lite ängslig och gnällig. Sen känner man, jag är för vuxen för att ragea. Och sen har jag lite så här avsmak för streamers som ragear. Och liksom fått en following på grund av det. Men det blir så här... Det känns bara så uppgjort när de håller på. Men självklart har man haft massa rage back in the day. Jag minns en gång när jag skrek FITTA och sen efter jag hade gjort det så hörde jag att min mamma stängde dörren och kom hem från jobbet. Första gången jag vet att min mamma hörde mig skrika ett könsord. Åh nej! Hon sa dock ingenting. Hon bara, du är bara 5, Alex! Och sen kastade jag en Nintendo 64-kontroll i huvudet på brussan. Kontrollen är kvar fortfarande, just av den anledningen. När han kommer hit så hotar jag liksom med att kasta den. Skådor du nu då! Sen förstör jag en 360-kontroll. Sen är det ju extra nice när man spelar till exempel ett sportspel, i mitt fall FIFA,
och får en polare att ragea. Mm. Det är skönare i sig. Ja, fram till den punkten att personen i fråga liksom drämmer ner handkontrollen i golvet och handkontrollen går sönder. Du bara, well, that was six of bucks. Ja, då får man passa sig lite vad man säger efter det. Antingen är man en person som bara, in your face! Yeah, bitch! Eller så bara, ja, men ja. Kram om och sen så ta skicka Swish-betalning. Ja, precis. Ja, men jag hade en gång en polare som var hemma när vi lanade. Och han fick jag att ragea så mycket så han kastade en kontroll i min tv. Oh! Men då var det ju som plasma-tv så den var studsad tillbaka. Liksom. Det hände inget. Oj, jävlar. Ja, där hade jag flippat. Oj. Ja, jag blev nog lite lack på det. Ja, men, shit, ja. Alltså. Ni är inte vänner idag? Jo, det vill jag tro. Har ni sett det där klippet? Det är en riktigt, riktigt god Counter-Strike-skåning. Mm, han som spelar med tangentbord. Ja, exakt. Sitter med en sån god tjock PC-skärm och bara blir dödad. Och bara, nej! Jag tror inte att det är sant! Boom! På tangentbordet och bara datorn dör. Klassiskt klipp. Åh, gud. Ja, nej. Härligt. Mm. Nej, vi får nästan gå in på lite... Även fast det är jävligt trevligt att prata om sådana här saker. Ja, det är kul. Jag tänkte på en grej innan du fortsatte. Där du sa det här med N64. Jag tänkte, med din bror, att du slog honom och sådär. Jag tänkte när han såg någon radiovideon, du står där med två N64-kontroller. Han stängde nu av videon där. Bara, wow. Too far. Alltså, min storebror, så att han höll ju mig i kalsonggreppet hälften av min uppväxt. Liksom. Mm. Det var inga konstigheter. Är det därför du kör på trosor? Okej. Nej, men lite news. Mm. Mm. Vad har ni på det då? Jag har en grej. News. Det är mer... jag har ju börjat på ett spel som heter Gotham Knights. Ja. Och jag köpte detta på Mediamarkt för 347. Ja, jag tror du köpte samlåtiga. Nej, det gjorde inte det. Jag köpte det för 347 och det var det Deluxe Edition. Och då får du ju allt så bla bla. Man bara, jag kände att det var en bra deal. Liksom. Tänkte, jag vill ju ha det någon gång. Så tänkte, jag köper det, fuck it. Och så då så installerade jag det. Och känner att jag kommer nog tycka om det här ändå. Jag går in med rätt inställning. Jag vet om att detta är inte jätte... Det ska inte vara jättebra och bla bla hit och dit. Och så installerade jag som sagt och började på det då. Och det börjar då med en cutscene. Ska ju inte spoila för mycket. Men alla vet ju att Batman dör. Det är ju det som är grejen. Att Batman är död. Batman är död. Men är han stendöd? Det vet jag inte nu. Jag tror inte det. Men det är ju liksom hela den här storyn då. Liksom. Och det är ju det de har visat upp i trailers. Liksom, att Batman is dead. Mm. Och då ska ju Batman-familjen liksom ta över manteln där. Och liksom, ja, sådär. Och introscenen börjar väldigt starkt. Det är väldigt snyggt. Och liksom såhär, ja men nice. Men så reagerar jag lite på en grej. Att jag tycker att det pratas lite väl mycket från både Batman och då den här fienden som man möter. Ska inte spoila vem det är. Tänk om liksom, lite för mycket snack. Det är ändå Batman. Han ska inte prata så jävla mycket. Men jag accepterar det. Det är snyggt, bla bla. Ja, så. Och sen då när den här scenen kommer, när han då dör. Så är det då att Batgirl, Red Hood, Gotham Knights, Nightwing och Robin då står då vid gravstenen och sådär. Det är väldigt ledsamt liksom. Mm. Sen så då så kommer vi då till nästa scen där vi då ska välja karaktär. Då ska du välja vem du vill vara. Så står de och pratar med varandra och sättet som voice actorsarna levererar sina lines här är bara så här. Det har nyss varit en begravning av Bruce Wayne, Batman, som betyder väldigt mycket för er, obviously. Fadersfigur och allt det där. Och ni pratar precis som att ingenting har hänt. Ja, de är så här glada. Ja, glad ton och så här. Man bara, what the fuck? I'm så so det är så sad, Bruce. Yeah, I am dead. So sad about Bruce Wayne. Anyways, how about... Nej, men så. Det var lite konstigt. Okej, känns märkligt. Och sen så började jag spelet äntligen och gameplay. Och det första jag gör då är att jag valde Batgirl för jag diggar henne. Och så valde jag då att jag ska gå sakta. Det brukar jag alltid göra i så här open world-spel. Bara för att se lite hur de rör sig, känslan och sådär. Hon går relativt snabbt när jag bara ska gå lite smått. Och bara, okej, okay, så det känns inte, tyngden känns inte riktigt där. Mm. Och sen börjar hon springa och säga, ja. Så känslan kändes väldigt så här konstigt liksom. Och sen då ska man plocka upp lite grejer i spelet och sådär. Och då snackar hon hela tiden då. Bara, I really bla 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 bla. Och sen så tar man upp en annan grej. Bla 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 bla. Jag bara, men alltså prata inte hela tiden. Det blir väldigt störigt. Och det störigaste med detta är också att
konstig voice actor att välja här. Jag vet inte att kvinnor ska ha någon talan. Nej, det är lite så. Shut the fuck up and suck it. Nej, jag ska. Nej, men alltså, jag liksom, jag vill ha en... Den voice actorn till Batgirl och även till Nightwing och även till Robin är jättestörig att lyssna på. Mm. Och det är konstigt att man har valt... Är det några kända namn? Jag vet inte, jag har inte kollat upp detta, men jag bara störde mig på det. Mm. För det var liksom inte någon riktig inlevelse och de så här, lite störande röster att lyssna på. Och speciellt då när hon ska prata hela tiden när man tar upp någonting. Så det var lite så, ja. Mm. Så det störde mig på, bla bla. Och sen kom vi till combaten. Mm. Och då är man lite så här, jag har ju spelat Arkham-spelen och känner till den fighting-stilen. Jämför med den då liksom. Ja, men det gör man ju liksom. Och den här är ju helt annorlunda. Och det behöver inte vara något fel med det. Men den känns väldigt så här, den ser inte bra ut när man tittar. Och den känns inte jättebra heller. Nej. Den är lite långsammare och det känns inte... I Arkham-serierna alltså du känner verkligen punchen. Varje gång du bam, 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 man känner liksom. Här är ingen känsla på det liksom, på det viset. Och jag bara känner att liksom kontrollmässigt och allt det känns inte riktigt 100 liksom. Jag bara, fan, detta är inte jättenice. Sen kommer jag lite liksom så här längre in i spelet och sådär och känner liksom att ja, nu börjar det bli lite bättre i alla fall. Storyn är ändå intressant, jag har inte kommit jättelångt, men jag vill bara liksom så här påpeka att köp inte detta spel till fullpris. Och hittar du nu den här deluxe-versionen som jag gjorde för 347, så skulle jag ändå säga att vänta kanske lite till ändå om du inte är hardcore Batman-fan. Men är det med någon form av season pass eller är det bara där är extra grejer? Liksom? Nej, där är bara extra grejer. Du får ett extra skin till din motorcykel och du får även lite dräkter till alla karaktärer. Ja, vilket är rätt fett. Jag hatar dock så här när det är skins och sånt. Men du får riktigt feta dräkter till karaktärerna. Mm. Batgirl får till exempel en sån här Beyond-dräkt. Så hon liknar lite... Ja, så den var jävligt cool liksom. Så att du får ändå coola grejer så. Men att det här spelet är lite... Det är märkligt. Jag bara tycker att när man har gjort Arkham-serien så pass bra och man gjorde... det borde jag ha kollat upp, men jag vet inte om det är samma studio som gjorde Arkham Origins som har gjort detta. Vet du det? Nej, jag tror detta är nog... Ja. Jag tror det är en annan studio som har gjort det. Jag hoppas det, jag tror också det. Jag bara tänker att varför efterliknar man inte riktigt den när den funkade så pass bra och så gör man istället någonting annat. Det känns lite konstigt bara. Och jag menar, detta känns ju inte bättre, det är ju bara sämre. Mm. Men där är absolut positiva saker med spelet. Det största skiten de fick var ju att där är inte 60 fps. Och det är där inte fortfarande. Och det är där fortfarande inte. Och det är ju dåligt. Ja, det är dåligt. För att det är ändå ett PS5 och Series X-spel. Det är dåligt, det är pinsamt. Men... 30 fps:en känns väldigt stabil. Jaja. Det flyter ändå bra. Det är inte så att du kommer att märka att oj shit, som i vissa spel när det är 30 man bara, det känns inte riktigt 100. Typ som Bloodborne till exempel, när man kör det i 30 känns det som typ 10-15 fps liksom. Det funkar fortfarande inte lira, men ja. Ah shit. Nej, så att, men denna 30 fps:en är ändå stabil, så är man nu liksom så här, jag köper inte det för att det rullar inte 60. Det behöver man inte tänka på, för jag är också väldigt mycket så, det ska fan rulla i 60 när det ändå är den här generationen. Men det behöver man inte tänka på, för det rullar ändå bra, det känns bra och sådär. Storyn är bra än så länge och sådär. Sen också en konstig grej lite. Det känns som att hela, alltså om man bara tittar på spelet så är det så här, mörka tonen är där. Och sen, samma med storyn, mörk ton. Men sen hur det är skrivet och hur de pratar så är det så här. Det känns lite som att de vet inte riktigt vilket läger de vill vara i. Ska vi vara för lite vuxnare eller tonåriga? Eller ska vi vara lite så här... Ja, okej. Okay. De vet inte vilka fot de ska stå på riktigt. Nej, de har inte hittat balansen. Det kan vara rätt störigt, liksom. När de inte liksom bestämt sig. Nej, vi ska köra. Visst att man kan blanda in i olika, men när det blir så förvirrande för kanske den som... Men sen har vi också DC-fans som varit lite så här. Bara, ni är bara mörka hela tiden. Ni är bara, det är deppigt, bla bla bla. Men det är det jag vill ha. Och sen försöker de bara, okej, ska vi göra det lite glad? Vi skojar till det lite grann då. Då blir det såhär, I wanna be Marvel. De hittar inte den balansgången. Nej, det är inte lätt för DC alltså. Nej. Men där tycker jag, det är lite det jag också har sagt innan när vi diskuterat DC, att tro på övervision och istället då liksom, varför är ni så mörka hela tiden, bla bla bla, hit. Ja, men det är bara så det ska vara, för att om vi ska liksom jämföra DC och Marvel, DC är ju ändå mörka också i comics och liksom hela deras root kommer från en dark. Var det därför de satsar att göra två filmer med Shazam kanske?
Det var in någon liten sån karaktär som det var ju lite det. Ja, första alltså, gången man såg Shazam tyckte ändå den var rolig, men sen så såg jag den nu här om veckan. Jag bara, fy fan, vad tråkig denna filmen är. Jag har inte riktigt, jag har halvkollat lite en gång faktiskt, men inte så mycket. Så tvåan är jag inte alls intresserad av. Nej. Mm. Jag har inte sett Shazam än sedan, för den har inte intresserat mig överhuvudtaget. Nej. Liksom. Då behöver de nog inte göra det heller. Nej, nej shit. Men, det känns som han får sparken snart också. Så. Garanterat. Mm. Men ja, nej, så att Gotham Knights har jag börjat på som sagt och ska slutföra det. Så att vi kommer att diskutera om det framöver också på Nördnytt. Men jag vill bara liksom in med den, för det är många som också har väntat lite. För jag var ju också där. Jag väntar, nej jag kommer att vänta ner priset och sådär. Mm. Jag vill bara säga det att gå in med rätt inställning och liksom så att det kommer verkligen inte vara som Arkham-serien. Men det är det här 30 fps, det är inte så pass bad. Storyn är ändå bra. Det är okej. Okay, liksom. Det är okej. Okay. Men det är bara konstigt. Jag bara tycker det är så märkligt när man har gjort det så pass bra innan och bara vända helt. Oj, liksom. Håll skit med mig. Så ja, jag vet inte riktigt. Det känns... Det är okej. Okay. Det är inte bra. Det är inte dåligt. Mm, you know? Är The Riddler med? Vet inte faktiskt. Det, men det borde han väl vara. För mig att han är med typ som någon sidequest eller sådär. En sak, sista grejen, sen ska jag inte tjata om detta för det kanske är lite jobbigt, men när det är så här bad guys ute som du ska battla med och fightas med, de pratar också hela tiden. Oh my god, it's bad girl, let's go get her, bla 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 bla. Det är snack hela tiden, det är precis som att de vågar inte riktigt så här, för det är så obalanserat på det viset, som du sa Alex, liksom, de vet inte riktigt var de ska ställa sig. It's gonna be funny all the time, we need to talk, bla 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 bla. Oh, look at this man. Nej, käften bara, behöver inte prata hela tiden. Jag kan förstå grejen att de gör det, att det ska kännas mer levande, men typ, om man tar det typ i Last of Us 2, varje NPC du dödar där har ju ett namn, för de kallar ju på, de dödade han, där känns det lite mer. Så här. Men här är det repliker som återuppstår hela tiden, menar du Primus? Ja, det är det. Och, det är liksom inte, det är inte som du sa, det är inga namn hit och dit. Nej. Och det pratas hela tiden. Liksom. Ja. Det är liksom, när jag har slått dig lite där så ska du säga en annan grej efter det. Och sen, alltså det blir bara så konstigt. Det är jättemärkligt. De borde, alltså de som utvecklarna liksom, när det ska vara sådana in-game repliker så borde de tänka, kommer detta vara jobbigt att höra på om det ska återupptas hela tiden liksom. Det är märkligt att att man gör så alltså, eller så få, han kan säga det en gång varje jag vet inte fan, men när det blir så ofta, det blir sjukt störigt. Men det är bara stör sig. Det händer ju till exempel i God of War också. Ibland när du hamnar i en pusselsekvens så avslöjar snubben bredvid dig i pusslet vad du ska göra. Liksom. För det tar för lång tid. Ja, nej, men ibland hinner du inte ens börja. Han bara, ja men du ska göra så. Bara, press the button, man! Ja, just det. Och så upprepar han sig hela tiden. Shit. Ja, det är lite så intressant när man inte klarar något typ av pussel och så kommer de här hintsen. Mm. Vissa gör ju det. Jag tror Uncharted gör det också. Är det inte så? Eller så här, om du vill ha en hint, tryck på den här knappen. Det gillar jag dock bättre. Ja. Alltså, då får man ändå välja. Liksom. Absolut. Mm. Men jag tycker det är konstigt när man har gjort Arkham-serien, jättebra. Origins, som var en annan studio, som efterliknade Arkham, var jättebra. Det är underskattat som fan. Sen har man då gjort och tagit det ännu större än man kan ju vara online-spel, man kan spela online till två personer och bla bla. Och så är allting bara sämre. Man bara, varför? Där är en positiv grej som är jättebra med detta dock. Och det skulle jag säga är bättre till och med än i Arkham Knight. Och det är liksom motorcykelkörningen eller så här, när du kör motorcykel. Jätte, alltså man, det är sjukt. Det kan de inte misslyckas med. Well, I mean, Arkham Knights is, you know what I'm saying? Alltså det är, Arkham Knights är lite så här flytigt här. Här har du verkligen, jag känner att jag har full kontroll på motorcykeln och man kan stega och just hur de har gjort med PS5-kontrollen. Mm. Jävligt skön. Så där ska de också ha props, alltså så liksom. Men det är lite så, okej. Okay. Men jag återkommer. Mm-hmm. Men märkligt. Primus hot take. Ja, men jag blir bara så frustrerad när det är Batman liksom. Och just att jag bara tycker det är så konstiga beslut som har tagit. Jag kan inte sluta prata om det. Nej, men det är bra. Det är alltid intressant att lyssna på någon som har en kärleksromans till Batman. Ja, men fan. Jag bara tänker att det är fan.
Det är just voice sen, actors också. Sen liksom, när ni har fått, eller ni, men alltså de här Arkham-spelen och sånt, så det är klart, man, ni har ju det att gå tillbaka till och jämföra med och så här och så kanske det inte alltid blir riktigt. Och sen så måste spelutvecklarna ta nya steg och förnya sig och men nu kanske det inte ens var det en studion, så det spelar ingen. Nej, det var det inte, men nej, konstigt bara. När man har... Och den studion som gör Arkham-spelen ligger ju inte så bra till det heller. Nej, alltså det har vi inte diskuterat. Suicide Squad. Vi vet ju om det. Det tar ju lång tid att göra spel. Speciellt om du ska göra bra spel. Vi räknar ju minst 5 år om vi ska ha riktigt, riktigt bra spel. Ja, men mellan 5 och 7 år tar det nu för varje spel. Så de har ju sagt det att det kommer typ bara komma ett nytt spel varje... Alltså... Varje konsolgeneration nu, i princip. Oh, det här är jag helt grön på. Jag vet inte riktigt vad menar. Rocksteady... Suicide Squad-spel på gång, helt enkelt. Yeah. Rocksteady gjorde det. Arkham Asylum, sen kom City, vilket var helt amazing. Alla de här spelen var Arkham Knights. Och sen var det tyst. Väldigt länge. Och då var det de hintade ju även i Arkham Knight. Kommer du ihåg det? När man gick liksom och de här brottslingarna snackade lite. Oh, I wonder when Superman is gonna show up. Ja, Justice League. Man bara, för det, för de hintade ju även det i City, liksom Arkham World hette det. Och det var ju Knight då innan. Ja, ja. Men då trodde man, okej, kanske det blir ett Superman-spel, vilket de hade kunnat göra bra. Mm. Kanske Justice League. Kanske Batman Beyond. Alltså man visste inte riktigt vad som hände med studion. Sen blev det tyst då, va? Och det kom ut 2014 då, Arkham Knights tror jag, om det var 2015. Och sen så har de då levererat en trailer för vad de jobbade på för några år sedan. Och det var ju då Suicide Squad, Kill the Justice League. Och detta här är ju då... de har ju utvecklat detta på många år sedan. Och då var det väl lite hype, det här med, du vet, Avengers. Det skulle vara online-spel och du kunde bjuda in kompisar och hit och dit. Sen så märkte de då när Avengers släpptes att det var ju inte jättebra. Det är ju ingen som har frågat om de här spelen. Nej. Det är ju ingen som liksom, superhjältar-fans eller så. Vi vill ha en bra story. Vi vill kunna liksom leva i den här världen. Vi behöver inte bjuda in kompisar. Du ska vara Aquaman och jag ska vara dålig. Det är inte ett sånt här spel vi vill ha. Men de har ju redan då gjort detta för så pass många år sedan. Som du sa, det tar lång tid. Så det är inte så här att liksom, de kan bajsa ut någonting annat just nu. För nu är det en färdig produkt. Nej. Men nu har de ju fått... De lanserade ju, vad var det, någon månad sen, så lanserade de enkligen då, det här datumet ska vi släppa. Och då visade de upp mer gameplay och det såg bra ut så. Men samtidigt känner jag att jag är inte jättesugen om på att vi spela. Kan jag få vara den där hajen? Ja, lätt. Absolut. Ja. Det är taget. Nej, men jag är inte sugen på den här liksom grejen. Och det märkte de ju också, för att de fick ju inte jättebra kritik för detta. Nej. Och helt plötsligt har de då ändrat datumet igen. Och då tror ju, det diskuteras ju om att de kommer nog försöka banta ner och rädda detta spelet så mycket som möjligt, för att det inte bara ska vara det här open world, live, ja, online-läget hela tiden. Men alltså, det är ju för sent. Så att, men de flyttar ändå fram det till, vad fan är det, till april nästa år. Ja. Så de har ju flyttat fram det ett helt år. Och det är ju tredje gången de flyttar fram det liksom. Och det egentligen, det är ju typ färdigt. Jag tycker så här. Att skit i, även om jag inte är så här jättehypad på detta spelet, skit i vad jag tycker. Ni har gjort detta spelet, ni tror på denna idén. Ut med det bara. Ut med det. Floppa det hit och dit. Ni kan ju... För jag menar, att lansera det nu och försöka... lägga en patch sen så löser allting. Kolla på Cyberpunk. Men jag menar, Gotham Knights var ju samma egentligen. För där var det här, samma där, att du ska... Då var det nästan att du skulle kunna vara alla fyra liksom, att du kunde ha tre spelare. Nu går det ju bara två. För varför är det då så? Jo, för att de fick kritik, de nerbantade hit och dit. Och det är ju nog därför jag också känner att det är någonting off med detta spelet. Mm. För att tanken var någonting helt annat. Och då kommer det vara samma sak med Suicide Squad. Någonting kommer att kännas jätteoff. Jag vet inte vad de håller på med. Tro på er vision, ut med det. Lyssna inte så mycket på kritiken. För menar, när Arkham Asylum kom ut så fick de ju jättemycket kritik innan. En ny studio som ingen har... Eller ny studio, men liksom en studio som inte någon kände till. Jobbar på ett Batman-spel. Första kritiken där, okej, lite konstigt. Sen visade de upp gameplay och då liksom Batman... om man bara tittar gameplaymässigt kanske på första trailern de la ut så här. Det ser inte jätteintressant ut, helt ärligt. För det såg lite off ut. Men sen när det kom ut, samma sak, de trodde ändå på sin vision och sket i vad folk tyckte. Så vi kör på detta liksom. När det kom ut, det blev hyllat. Jaja. Det blev hyllat, det vann jätte... Tid att hålla med. Det vann jättemycket priser och bla bla bla. Samma sak, att våga tro på er vision. Lyssna inte så mycket på fanbasen hela tiden. Det är samma med film, musik, allting. Lyssna inte, bara tro på det du gör.
För det blir lite så, om du tror på det och du personligen älskar det du håller på med, då kommer det bli bra. Mm. Kolla på The Last of Us Part 2. Det var jättemånga och fortfarande som pratar skit om det. Men det är ett fantastiskt spel. Och det är för att producenterna, alla de som har jobbat med det, tror på sitt projekt. Mm. De skiter fullständigt fan i vad du tycker. Detta är vad vi älskar. Mm. Detta, och det blir bra liksom. Mm. Sen får de fortfarande kritik, men det är skitsamma. För det men är nu säljer det ju som smör. De ligger på topplistorna i flera veckor. Liksom, så det... Serien hjälpte ju mycket. Och ja, det var ju planerat ju såklart. Mm. De fick en extra push där. Mm. Mm. Så att, ja, nej. Intressant. Vi får väl se vad som händer med Suicide Squad. Ja, men det, om... Ja, förlåt. Det, nej, men jag bara skulle säga att det känns lite som att Rocksteady kommer nu... Detta kommer nu kanske bli deras första flopp, tror jag. Det riktas ju om att de ska sälja av sina studios ju. På grund av allt skit som har hänt den senaste tiden. Ju. Så det kan ju hända att... Microsoft kommer där och kladdar lite. Eller kanske Sony kommer och pillar lite på Rocksteady. Ja, men Sony har ju inte lika mycket... Jag tror de hade 5 biljoner kvar att göra alltså köp för. Mm. Så då hoppas jag att de tar typ någon japansk studio, typ Capcom eller Square Enix eller något sånt i så fall. Eller Namco, Bandai Namco. Ja. Exklusivt Tekken 8. Nej, men jag tycker de ska låta de spelen vara till alla ändå. Liksom. Ja. Lite som Microsoft har jobbat med Minecraft och sådär. Liksom. Men ja, nej. De ska inte ta bort spelen. Det tycker jag inte. Men om de gör en ny IP så då är det en helt annan grej. Liksom. Men... Mm. Ja, jag tycker också det är rätt intressant från Rocksteadys point of view när de gjorde Batman-spelen bla bla. Och sen nästa grej då att de valde att göra ett Suicide Squad-spel. Mm. Det känns lite udda. Alltså så här, varför inte bara göra Justice League eller nej. Superman, Batman Beyond? Det finns så mycket mer. Nej, de borde ju ha sett responsen från filmerna. Det var ju ingen som gillade Suicide Squad-filmerna så. Jag tyckte faktiskt säga det, för att jag är inte så investerad i DC. Jag tyckte den var rätt okej. Okay. Ettan eller tvåan? Nej, tvåan faktiskt. Ja, precis. Okay. Den tycker jag är okej. Okay. Ja, sen det här jävla jellyfish-monstret i slutet. Vad fan var det? Starfish. Ja. Det var det bästa i filmen. Ja, alltså. Det var svinbra. Men jag måste säga också att Suicide Squad då, ettan. Eller vad fan är det? Den första Suicide Squad. Jag tyckte om den alltså. Alltså helt ärligt, jag tyckte den var bra. Det var fet musik i den och liksom det var en snyggt gjord. Alltså den var inte dålig. Nej, jag tyckte, alltså, det enda jag inte gillar var hon här Enchantress. Ja, det var lite billigt liksom. Yeah. Men i övrigt tycker jag det funkar bra. Och Jokern som då fick så mycket hat. Jag gillar han som Jokern. Han var ändå tvungen att göra någonting annat. Mm. Och hela den här looken han hade, bara öron och tatuera. Ja, men det måste vara någonting annat. Ja. Och jag tyckte han gjorde det jävligt, jävligt bra. Ja, och absolut. Harley Quinn liksom, alltså, det funkar jävligt bra alltså. Jokern måste ju vara en av de karaktärerna som är liksom absolut svårast att ens tolka. Alltså, speciellt också det efter... Ja, det har ju gjort så många gånger liksom. Ja, visst. Man vill ju göra sin egen grej av det liksom. Ja. För annars blir det liksom bara, du härmar Heath Ledger. Ja. Och det är liksom... Och det är också rätt intressant det här nu när vi pratar om att man ska skita lite i vad fans säger. För jag menar, Heath Ledger fick ju otroligt mycket hat för att han blev castad som Joker. För då hade han ju gjort den här, vad hette nu den cowboyfilmen? Brokeback Mountain. Ja, och där han spelar en gay cowboy bla bla. Och då blev det jättemycket kritik. Ja, ska han vara Joker? Och sen så då så för att tysta alla fansen så la de ju då en liten teaser. Mm. Och då var det väl bara hans skratt typ och hela hans look och då blir ju de sålda liksom. Så tro på Eurovision, ge fan i vad vi tycker, helt ärligt alltså. För jag börjar bli lite trött på det här att så fort det kommer kritik, men då vänder vi direkt. Mm. Då gör vi någonting annat. Tro på Eurovision. Mm. Mm. Hör ni det, Rocksteady? Believe in your vision. Nördnytt. Ja. Nej, det är intressant att höra era åsikter om dessa grejerna. Och vi har ju redan tagit steget över till film, så jag tänker vi fortsätter väl på... Snyggt, Alex, där. Ja, på det spåret. Och då har jag sett en film. Mm. Och den heter... vad fan heter den? Den heter Ant-Man and the Quantum Realm. Mm. Andreas, har du sett den? Nej, inte än. Nej. Du får spoila för mig. Jag vet i princip hela filmen. Du bryr dig inte. Okay. Nej, det gör jag faktiskt. Jag har ju inte sett tvåan ens. Nej, okej. Nej. Nej. Nej, det är lite så. Som jag sa till dig innan, Primus, är att innan jag såg den så hade jag liksom inställningen, behöver vi en till Ant-Man? Mm, mm. Nu fick vi det och jag tyckte de var underhållande. Mm, jag är jätteinvesterad i Marvel, men jag
har inte så starka åsikter kanske som likt dina här nu, Primus, gällande Batman-spelen mm. och så. Alltså jag tycker bara det är underhållande. Mm. Det är kul. Det beror på att se lite vilken karaktär också såklart. Ja, exakt, exakt. Det är kul att se lite cool CGI, för det mm. är det ju speciellt när det är giraffer. Ja. Just det, när jag sa att CGI var dålig på giraffen, så berättade Primus att det var faktiskt en riktig giraff. Det var en ful giraff man hon var. Ja, där satt jag hemma och fick nästan sån rage moment. How dare you? Ja, där satt jag, ska slänga telefonen. Ja, men det var bakgrunden som är så mycket yeah. CGI. Så yeah, whatever. Mm. Yeah. Men CGI är ju i alla... filmer idag nästan, för inte nog med Marvel, men ja, jag vet inte, jag fick lite så faktiskt, på tal om DC, Aquaman Aquaman på den. Aquaman Aquaman, ja, men där är det ju så extremt mycket CGI, ja, det är ju, och jag tycker det är fett, jag tycker det är, när de bara kör på den stilen så kör de 100% all in, och det var samma sak med Ant-Man and the Quantum Realm, det var mycket sånt, och de är ju det här mikroskopiska, eller till och med mindre än mikroskopiskt i den här... De är typ i dammkorn. Ja, men exakt. I en dammsugare hela tiden. Ja, ja, precis. Och där gömmer ju sig faktiskt en villain. Det är ingen spoiler, utan... Det är en spindel. Ja, nej, men det är ju... Kang heter han, som ju har figurerat i många, många comics och är ju en av de stora Marvel-villains. Och han spelas av en skådis som jag glömt namnet på, men en fantastisk skådis. Han har ju hamnat i blåsväder ju. Ja, yeah, han har ju fått sparken. Ja, det får ni gärna ta vidare, för jag känner inte till det. Nej, men fortsätt med ditt först. Ja, okej, okay, så går vi hem på hans kriminalhistorik. Ja, precis. Nej, men jag, i alla fall, nu vet jag ju inte om, men mina åsikter är ju ändå den att han är en jävligt bra skådespelare. Han är jävligt bra. Ja, ja, och riktigt bra villain. Tänkte lite på när, vad heter han nu, som spelar Bruce Batman. Christian Bale. Tack, Christian Bale var ju också en riktigt bra villain i Thor, God of Thunder. Dock den filmen helt annorlunda. Han var ju sjukt misfit i den filmen. Eftersom han de var klippte väl bort också väldigt mycket. Ja, från... alltså den skulle ju vara mycket mörkare egentligen. Ja, med en sån villain. Ja. Så bara skojades det bort och han passade inte in alls överhuvudtaget. Får jag inflika med en snabb grej? Det vi diskuterat lite om innan just i Marvel-universumet, att problemen med de här filmerna, i och med att allting ska vara liksom tillsammans hit och dit, det blir ju ett problem sen när det är de här mörka karaktärerna som måste vara R-rating. Vi snackar Punisher, vi snackar Blade, vi snackar Deadpool enligt mig, vi snackar sådana grejer. Då blir det lite Deadpool, perfekt också. Då blir det lite så här, det kan ju krocka lite. För använder man då Deadpool senare till exempel i, ja men han ska vara med i Avengers, hur fan ska man balansera detta på ett bra sätt? Samma då som du säger här, Thor 3, som ändå skulle, det är en mörk Marvel-villain här. Men så vågar man inte gå riktigt, man kan inte göra det i och med att det är Thor. Nej, och det ska vara lite så. För att tonen på den filmen är framförallt humor, och föregången var också mycket humor. Men där då i Ragnarök, där det funkar, balanserar så bra. Man det perfekt. Ja, alltså. Dude. Bästa var Thor-filmen. Ja, men verkligen, och en av mina favorit Marvel av all time. Alltså, den var riktigt bra, men här kändes det som man skulle göra, nu snackar jag fortfarande om den senaste Thor och inte Ant-Man, skitsamma, att man skulle liksom göra samma som man gjorde i föregången. Alltså mycket typ, ja, men det funkar, vi kör samma igen. Ja, och så kom det in en mörk villain som inte riktigt funkar. Men tillbaka till Ant-Man, den var bra, den var kul, den var underhållande, det var bra liksom. Jag diggar den. Det var många som hade sagt att ja, den är sådär, bla bla bla. Men nej, jag tycker den är underhållande. Jag går inte in så seriöst i den. Och det här fortsättningen kommer ju bli att alla de här säckarna ska knytas samman i det här breda universumet som de har skapat. Och jag tror många karaktärer från alla de här serierna kommer komma in här nu och liksom bli de nya Avengers.
She-Hulk och... She-Hulk kan de skippa. Fart helvete ja. Med den jävla karaktären. Usch, ja. Nej, det var den sämsta serien jag sett. Mm. Usch, vad hatar den. Den är inte jättebra. Nej, det där blev jag så orolig och tänkte, ah, nu förstör de Daredevil. Ja, men jag tyckte de balanserade helt okej ändå. För han, alltså ja, just fighting det. Och sådär. Ja. Nej, där lyckades de ändå. Liksom, så att... För det är ju en perfekt grej, precis som det du nämnde, när du har så många olika toner på ett filmuniversum som ändå ska vara i samma värld, universum. Mm, mm. Och där fick de ju tampas lite med Daredevils mörka sida då, liksom. Oh, i Gud. Glada, goa, färgglada She-Hulk. Ja. Och han fick göra sin jävla walk of shame. Det var ändå kul. Ja, jag tyckte ändå. Jag blev fallig. Men ja, okej. Okay. Det funkar i den serien. Mm. Ja, ja. Det var ju höjdpunkten i den serien var ju Daredevil. För min del i alla fall. Alltså. Ja, precis. Men jag diggar ju Abomination att han var med. Däremot ser så mycket av honom. Och förstör det hela hans karaktär. Ja, precis. Jag diggar att han skulle vara med sen jag fick se vad de byggde upp det. Precis som att, och sen men vad nej. Yeah. Why bro, come on. Ja. Jag vet inte vad de gjorde där. Men såg du Loki-serien? Oh ja. Ja, för han är ju med där också, Ken. Ja, exakt. En version av han. Ja, just det. Men ja, som sagt. Men, ja, förlåt. Nej, kör du. Nej, jag bara tänkte, den här då, Ant-Man 3, bygger den vidare då på någonting? Alltså såhär, teasar den någonting såhär, är det något sånt i den liksom? Att shit, vad jag ser fram emot nästa? Ja, alltså, lite spoilervarning så, men... Jag menar, i alla Marvel-filmer så besegrar de ju den stora stygga vargen. Och det gör de ju här, men sen är det någon sån här, jag vet inte om det var efter creditsen, så säger Paul Rudd och Ant-Man liksom att yeah, we defeated him! Or did we? I'm not sure. It's gonna be fine. Alltså så, och hintar lite om att, för att den här Kang då, och nu har man ju gått in i det här multiverset sen ett par filmer och serier tillbaka liksom att alla har ju oändligt många kopior av sig själv i andra universum och Kang är ju liksom en tidsresenär som ska styra detta och det är väldigt svårt att förklara, jag är inte rätt person att göra det heller. Ja, men du gör det bra faktiskt. Det finns ju fler versioner av Kang då. Mm. Och så det här var egentligen ingenting. Men, så det du säger egentligen är att Tobey Maguire är inte med i filmen? Tobey Maguire är inte med i filmen. Nej, det kommer jag inte säga det. Han skulle ju vara med i Doctor Strange-filmen, men det tog de ju bort också. Ja, men vad fan. Yes, jag vill ha med Tobey alltså. Sam Raimi fick ju inte göra den filmen han ville, om man säger så. Det skulle igen? Det skulle ju mer vara en skräckfilm, men i och med att det är Marvel så måste det vara lite... Och det är där också vi kan inflika varför jag personligen är mer taggad lite på vad DC kommer att bygga här. För att där har vi då ett universum ska följa, bla bla bla, hit och dit. Men vi har ju också det andra där det inte följer alls. Där man kan göra precis vad fan man vill. Man kan göra det hur mörkt som helst, så det liksom så, det behöver inte ha med universum att göra. Där tycker jag man har en bra balansgång. Till skillnad då, som vi märker mer och mer nu, efter 10 år, att Marvel börjar få lite problem det här. Mm. Så att det ska bli jävligt intressant att se vad DC kommer att leverera. Mm. Sen är det den här som är på gång också, Samuel L. Jacksons Secret Invasion. Tack, ja, precis. Den ser bra ut. Ja, jag håller med. Tycker den verkar spännande. Den påminner lite om typ Captain America 2. Alltså det är lite mer så här spion och action-drama. Yeah. Liksom. Yeah. Fan vad den var bra. Captain America efter 2, Winter Soldier. Den är, det är typ den bästa. Ja, den är sjuk alltså. Där kände man ju nästan lite så här, nu börjar det bli next level alltså. Dude. Nej, så den ser jag fram emot faktiskt. Sen är det väl lite andra grejer på gång också. Eller det jag ser fram emot är ju Daredevil-serien. Det ska bli väldigt intressant att se vad de gör med den. Och sen ser jag fram emot det här Secret Wars-scen. Ja, de har ju bekräftat att han ska komma tillbaka som The Punisher i Daredevil-serien. Jag fick gåshud! Är det sant? Ja, det är bekräftat. Men då måste det ju vara så. Men de ska inte... Nelson, alltså advokaten och sekreteraren, de två ska inte vara med. Ah, vad synd. Ja, det är jäkligt synd. För jag bara tycker att har man nu... Alltså, Netflix gjorde det så jävla bra. De ska ha all cred att de liksom gick all in på Daredevil. För det där är en av, enligt mig, de bästa serierna någonsin. Fy fan vad det är bra. Mm. Det är inte en enda säsong som är såhär, nej, allting är skitbra. Samma med Punisher, det var riktigt bra. Den är bra. Och då är det så konstigt att... Har ni sett Iron Fist då?
Yeah. Jag har inte pallat. Jag har inte orkat. Jag tyckte om säsong 2 faktiskt. jag tyckte han Bushmaster var så jävla ball. Alltså. Jag började på Luke Cage. Och jag kollade tre avsnitt och Iron bara, Fist, förlåt. Nej. Luke Cage menar jag. Jaha, okay. Ja, precis. Iron Fist bara, nej. Den anses som något av det sämsta. Yeah. Aj, fan. Jag började på Luke Cage för jag tänkte, jag måste se de här, den här universumet. Yeah. Men jag gav det tre avsnitt och tänkte, nej, det här är inte jätteintressant. Säsong 2 är bra. Okay. Jag vill ju ha alla de här Netflix-serierna på Blu-ray. De är dyra alltså. De är jättedyra, ja. Det finns. De finns, ja. Men det är... svårt att få tag på. Vad heter den här kvinnliga agenten nu? Carter, va? Ja, precis. Hon hade ju någon säsong och då Iron Fist och Daredevil, Punisher. Vad heter The Defenders? Heter väl det när de Defenders, you know? Och sen har du alla Agents of Shield. Yeah. Det kom ju en drös där på Netflix alltså, så att, sen kommer jag nog aldrig kolla igenom det. Nej, det är för mycket. Ser snyggt ut i hyllan. Ja, lite så. Nej, men jag bara tycker det är konstigt just att, som sagt, även vi vill ha tillbaka Daredevil och Punisher bla bla. Då måste, eller måste ska jag inte säga, men då är det lite synd när allting verkligen funkar. Köp in det och så fortsätt med säsong 4 bara. Ta in samma writers och sånt, varför inte? För det funkar, det blev uppskattat. Men då är det väl samma där, balansgången hit och dit. Så vi får väl se lite hur Daredevil blir. Alltså. Jag har inte höga förhoppningar, men... Jag vill ju också gå in med den inställningen, men i och med att jag älskar Daredevil så pass mycket. Han är typ en av mina favorit, alltså, ja, topp 2. Man blir ju sjukt hype när man ser han i Spider-Man. Ja, det blir man. Och det funkar jävligt bra där liksom. Så att, ja, vi får se lite var de väljer att placera honom i, vilket fack liksom. Men sen var ju Wilson Fisk var ju med i den här Hawkeye-serien. Ja, Hawkeye-serien tyckte jag om väldigt mycket, måste jag säga. Fram till Fisk. Ja, han var inte hotfull. Alltså, innan så liksom han slog ihjäl folk med bara nävarna. Liksom, alltså, fick man en scen i Daredevil-serien med Fisk, då blir man så här, det är gåshud varje gång. För alltså, han har sån presence, så det är helt sjukt. Ja, alltså. Verkligen. Men fan, ja, Daredevil, det ska bli intressant. Jag bara tänker att de har ju gått ut med till exempel Deadpool att liksom, det kommer att vara R-rating. Mm. Så lugn liksom. Jättebra. Bra initiativ. Då är ju frågan, varför har vi inte fått den på Daredevil, som ändå enligt mig borde och måste ändå vara R-rating för att det verkligen, verkligen ska funka. Liksom. Ja, för det är det de har problem med Blade-filmen. Jo, för han, Mahershala Ali, är ju rätt lackat. Ja, det var det jag sa ju. Att de inte vill göra den alltså våldsam, liksom. Utan den ska vara nertonad och den skulle ju ändå varit inspelad nu, liksom. Men sen fick de byta regissör och... Och det var ju det vi snackade om då, att allting blev uppskjutet då ju. Och det är det som blev felet också. Och jag bara tänkte på det också, för som du sa, att han är tillbaka som Punisher. Han har ju sagt i intervjuer väldigt länge att är det inte R-rating och liksom så kommer jag inte tillbaka. Nej. Och då tycker jag att... Då kom Disney med pengarna. Men, ja, men frågan är ju lite där också att... De bara, hallå, ska du inte ha en miljon? Ska du ha två då? Jag bara känner att han som skåd, det känns lite så i alla fall. Det kommer 100% vara att han skjuter med så här gummikulor så att de bara, aj, aj. Ja, men det känns lite som att han håller nog det han säger. Han känns som en sån person. Jag hoppas det. Ja, jag hoppas också det. Ja, det är spännande. Nu försvann Alex hit. Har du mutat Micke? Jag har mutat. Och tack gud och gud, jag blev så jävla rädd. Jag hustar så. Ja. Den här Wolf Among Us, heter den så? På Disney Plus. Ja, den här... Vad snackar jag om, Andreas? Den här specialen de gjorde. Ja, exakt. Det var väl en 40 minuters... det var någonting, werewolf, bla bla bla. Oj, det har missat helt. Ja, det är också Marvel. Precis. Och där gjorde de ju den i svartvitt. Anledningen till att de fick visa blod. Ja, precis. Gud. Men den strategin kanske inte funkar för en lång film. Var den bra? Jag har inte sett den. Ja, skitfett. Kolla den. De hintar ju också om han här Man-Thing. Precis. Eller hintar, han är med i en kort sekvens. Han kommer in. Hallå! Ja, hallå! Nej, men det är intressant. Det är skitkul. Det händer grejer i filmvärlden och så. Är det någon annan film som är på gång som man är sugen på att se? Super Mario-filmen. Har ni sett den? Nej. Jag väntar till den kommer ut. Alltså, jag tror inte jag ser den på bio. Nej. Jag är inte så, jag är ju som Primus, jag är inte mycket Nintendo så. Det var mer förr.
Nej, det är inte som jag vill kasta shade på dem. Det är bara att jag inte har kommit tillbaka. Bara. Men jag ska se den, absolut. Varför har inte Nintendo Switch achievements? Det hade väl varit fett. Varför har de inte någonting? Fast det är kanske ändå rätt skönt. Om jag kommer till Nintendo känner jag ingen press. Ja, jo, alla tre min konsoler behöver inte alla ha det där. Nej. Så jag håller nog med dig, Andreas, där att skit i det. Ja, jag ja. Ska vi byta fil? Mm. Ja. Vi har ju snackat om en hel del. Om inte ni har någonting annat som ni vill flika in med. Har vi något? Har du något om du tänker på hjärtat? Nej, jag vet inte. Nej? Nej, men kör veckans Marketplace! Du skulle ha gjort ett intro på det. Ja, vi får ha en liten jingle till det nästa gång, men vi... Veckans Marketplace! Ja. Get that price out of my face! Ja, titta! Jag tänkte säga att det suger, Primus, men sen så snurrade vi något snyggt i slutet. Ja, det blev ändå bra till slut. Det är ofta så mina låtar är. De är bra i början, sen blir det bajs. Ni kan ju skicka in lite bilder på vår Discord eller på Instagram eller vad ni nu än vill göra det. Skicka en ball print screen på något kul ni har sett på Marketplace, så kanske vi tar upp det i veckans podd. Ja, och sen glöm inte heller, ställ frågor nu i chatten, så tar vi också upp dem under i slutet av podden. Ja, men precis. Ska vi köra igång med... inte singel. Ja, tyvärr. Ska vi se. Kör igång! Ska vi köra första bilden då? Då har vi den här. Ja. Och detta är då den här figuren då. Och det står då filmfigur 500 kronor. Och då reagerar man på två grejer. För det första så är det ingen filmfigur, utan detta är en spelfigur från Alone in the Dark. Redan där är man triggered. Redan där blir man förbannad. Och sen är det ju 500 spänn. Ja. Jag kan göra den lite mindre kanske till och med, bara för att. Men då är det 500 spänn. Den här figuren är ju då... alltså den är ju så här typ. Den är ju inte stor liksom. Den det är jättelik. Jag tycker du påminner om den där Max Payne 3-figuren. Lite den stor. Ja, det är lite den. Den här är ju väldigt mycket mindre dock. Ja. Och då tänker man att men jag ska ha 500 spänn för den här filmfiguren. Ja. Man blir lite så triggered, för man tänker att du har ju obviously inte koll på vad du har här överhuvudtaget. Och sen 500. Vad tänker du? Jag fattar inte. Har vi några åsikter? Ja, personen i fråga vill ju gärna ha med sin hand också. Ja, det ser det ju ut därför. Som... det ser ju ut som att den här figuren har ett stand som den kan stå på. Så den här handen behöver ju inte finnas med på den här bilden. Och sådär. Men vad är det för figur då? Det är från en samlingsbox som kom ut till PS3/360 Alone in the Dark. Ett tv-spel. Ah, vad det är i samlingsbox. Ja. Någon som har spelat Alone in the Dark? Jag har spelat till PS2 och tyckte att men detta är nog bra. Men så vet jag att det finns då till 360 och PS3. Och att PS3-versionen är den maxade versionen, den bästa versionen. Så den är jag lite på jakt efter faktiskt nästa helg. Så PS3-versionen är den maxade? PS3-versionen är den bästa. Mm. Där är mer content och den är mer stabil också i framerates och sådär. Det är rätt otippat. Ja, eller hur? Då är det typ det enda spel som funkar bättre i PS3 än Xbox 360. Ja, men shots fired. Ja. Nej, det är ju sant. PS3 var en dålig konsol. Alltså. Shots fired once again. Jag skulle säga så här. PS3 var en bra konsol. Felet de gjorde var att den var så jävla... alltså, den var så max... den var ju väldigt, väldigt, väldigt före sin tid. Den var väldigt före sin tid, det måste man säga. Jo, det var den. Såg du Uncharted med vatten... Ja, jo. Nej, men jag menar alltså... tekniskt sett så är den ju enormt mycket... eller enormt, men den är starkare än 360. De kom igång de sista två åren när det var för sent. Liksom. I alla fall. Den här är ju då kraftfullare. Men sättet hur de byggde ihop det här var väldigt svårt för utvecklare. Speciellt då från tredje part att göra den... göra bra spel, liksom. Och speciellt att porta det då till PS3-versionen. Det var jättemånga som hade problem med den här i början. Och det tog många år innan de kom ikapp med den. Men sen om man då tittar på studios som jobbade för Sony... alltså det var ju väldigt, väldigt fin, alltså stor skillnad skulle jag säga grafiskt. Väldigt tidigt också, Motorstorm och Uncharted 2 när den kom. Alltså det var väldigt så här, shit vad snyggt och bra det är liksom. Så kunde man den här konsolen så var den ju snäppet vassare. Mm. Men sen så gjorde du... den är rätt kassen då. Va? Den är rätt kassen då.
Rätt kass faktiskt. Och sen så är den ju så här att den är ju fullt bortåtkompatibel den här PS3 när den kom, va? Så att du kunde spela PS1, PS2 och PS3, det var ju underbart. Men sen var det väldigt dyr teknik, va? Så det fick du banta ner och sen fick du mycket kritik från Xbox-fansen. Och sen så fick vi det. Ja, men jag personligen, jag älskar PS3, men jag vet då, den hade ju absolut stora problem. Men full design också. Shut the fuck up, motherfucker. Kommer du ihåg Xbox One, VHS? Ingen innovation i PlayStation 3-kontrollen heller, vad hände där? Men där är ju också, den hade väl att man kunde... Ja, det var ju den grejen. Man kunde ju svänga med kontrollen. Ja. Och det funkar väldigt bra faktiskt till ett spel som hette... vad hette det? Warhawk. Det var ett dragspel. Lair. There we go. Det är bra. Men sen också, de hade ju den här banankontrollen som vi diskuterat om. Ja, just det. Och där fick de också kritik. Bring back the banana! Ja, men där fick de ju kritik för att det är så konstigt, bla bla. Men jag tror att det är samma sak där. Bara tro på er vision, för de är inte dumma i huvudet. Det är så när vi snackar om. Den var lite dum i huvudet. Men jag tror så här, att den ser dum ut. Det, absolut, det gör den. Ser för jävligt. Men jag tror att den är säkert skitskön att spela med. Men hade den haft sån funktion att jag kunde kasta den så den kom tillbaka? det var ju det, för den hade ju Bluetooth. Så den kom ju tillbaka till systemet. Ja. Det ser ut som en sån som Bang Olofsson hade designat den, om ni känner till det. Ja, hallå! Det är sant. Men PS3, älskar den. Men i alla fall, här har vi figuren. Ja, vi kör väl vidare på nästa. 500 spänn, är någon sugen? Ja, den finns ute på Marketplace. Den är inte såld ännu. Jag hade inte ens gett en 20, alltså. Det är så, ja. Jag hade knappt velat bli betald för att äga den där. Alltså. Ja, det är bara sjukt. Skitful. Ja. Oj. Här har vi då nästa. Och denna är ju mycket mer intressant på ett sätt. Detta är då en piratkopia av GTA San Andreas. Det är en lös skiva. Det är 200 kronor. Och det är lite roligt. Tittar man noga på skivan så ser vi att på vänster sida så är det Trevor från GTA 5. Och på höger sida så tror jag det är Michael också från GTA 5. Kan vara Michael eller så kan det vara han från GTA 3. Kan vara det. Det är nog från 3:an där, ja. Men just Trevor är med här. Man bara, men vänta nu lite här. Detta är ju inte San Andreas. Och man vill ha 200 spänn för att lösa skiva. Vad har vi för åsikt om detta? Alltså jag gillar designen på skivan. Alltså. Jag håller med. Det är jättesnygg art ju. Men någon har ju googlat cool GTA picture och så har de fått fram denna. Och han gjorde den så i AI art typ nu i veckan. Ja. Sätter det i skivan så är det typ bara jävlar typ vad jag ska tjäna pengar på Marketplace. Alltså man vill ju nästan på ett sätt. Hade det inte varit så dyrt så hade man nästan köpt det bara för att säga vad fan ligger det på den här skivan egentligen. Ja, men det stämmer. Det är CJ där i mitten och sen Trevor, precis som du sa. Mm. Sen frågan Eller är det att han har gjort en remake på GTA San Andreas? Ja! Då fattar jag det. Det är bara ett sätt vi kan ta reda på det. Det är att köpa detta för 200 spänn. Vi delar på pengarna så blir det billigt. Ja. Man blir ändå sugen på att se vad det är i. Eller hur? Ja. Det är inte han, vad heter han i Vice City? Tony? Nej? The main guy. Jag kommer inte ihåg vad han till höger där. Ja, den är intressant. Alltså, endast lös skiva där. Ja, vi kör vidare. Är märkligt också. Vad kan det vara värt? 200 kronor. Det är ändå GTA. Ja, precis. Vi kör nästa. Mm. Denna tycker jag nästan är den mest intressanta hittills. Detta är en powerbank. Ja. Och den här personen har då haft ute denna powerbanken för 50 kronor. Och märker att nej... Det är ingen som är intresserad. Nej, jag sänker den till 30. Då tänker jag spontant, varför slänger du inte den? Mm. Är det värt din tid för 30 spänn? Där är ingen som vill ha din fattiga powerbank för 2008 som du har spelat fucking, jag vet inte vad. Herregud! Jag har spelat Candy Crush på den och de har räddat många liv. Nej, fan alltså. 30 spänn för powerbank begagnad. Ni ser ju, vad är detta? Eller hur? Det är liksom, tid är ju också pengar. Han ska behöva möta upp någon och bestämma en tidpunkt och lämna över den här powerbanken för 30 kronor. Vad gör man med 30 spänn sen? Vad ska du köpa? Mjölk? Alltså, på riktigt, vad är detta? Why? Varför finns detta på Marketplace, Alex? Ja, nej gud, jag kunde inte summera det bättre än vad du gör faktiskt. Men det är många gånger man stöter på sådana grejer. Liksom, att, visst, nu råkar jag sälja ett Simpsons-spel för 1 krona, men det var ju inget medvetet val. Det är bara för att ingen ville bjuda upp det mer. Men att lägga ut någonting för just det här. Alltså, hade han haft många powerbanks, kanske så här 30 kronor styck eller 50 kronor styck, det är också jävla mycket jobb, men han har kanske fått dem eller köpt dem för 1 krona styck om man vill göra den hustlen. Men detta är
en jävla powerbank som man inte får 55 på sådana 60-30. Kom av med! Jag menar, hur är batteritiden på denna idag? Det vet vi ju inte. Ja, vem fan? Och jag menar, powerbanks är ju inte dyrt att köpa, så varför finns denna ens ute? Oh. Ingen, ja, precis. Det var när alla spelade Pokémon Go och gick runt med powerbanks. Mm. Ja. Sen dess har inte jag använt min powerbank. Alltså. Inte heller. Alltså. Nej, nej. Oh. Nej, det är, det är märkligt. Nästa. Då kör vi nästa. Ja. Så då har vi den här. Den är intressant. Den är så intressant, ja. Är vi redo? Då har vi då Xbox One Series står här. Och det är då Xbox One S-modellen. Mm. 500 kronor. Och då är det ju så här, varför har du med denna premium? Den är ju jättebra. Det är bra deal. Och det är det. Men det roliga med denna bilden tycker jag är att det är en Xbox One S med en PlayStation 2-handkontroll till som är tredjeparts. Och vi får med en HDMI-sladd och vi får även med internetsladd. Vi får inte med strömkabeln. Det är ingenting som stämmer med den här bilden. Vad i helvete? Det är en PlayStation 2-handkontroll. Yeah. Ja, och den är tredjeparts. Såklart att den är tredjeparts. Var kopplar jag in denna då till min Xbox Series? Nej, men det är väl någon mamma som har frågat sin son. Du, ja, säljer din Xbox nu för du använder aldrig den. Ja, alltså tar hon bara en handkontroll som ligger i förrådet. Liksom. Hon tänker ju att alla handkontroller funkar till alla tv-spel. Kunde lika bra varit en typ så iPhone-sladd eller något. Ja, den är rolig bara. Men det är ett bra pris. Ja, verkligen. Alltså, vad, har du skrivit på det? Nej, det har jag inte det. Men, ja... Han borde kanske. De där tredjehandspart... Vad säger jag? Tredjepartshandkontrollerna. De tar emot. Ja, man, det är lite därför. Ja, ja. Men, sen har det ju funnits bra sådana också. Mm. Och för absolut. Sig. Jag tänker på Logitech, eller hur du uttalar det. Till Original Xbox. Den här trådlösa. Och vet ni vilka jag menar? Nej, jag har den faktiskt här. Är det sant? Ja. Han har väntat på det hela tiden. Ja, han har väntat på det så många episoder. Oj. Ah, du, det var snygg ju. Den är snygg. Den är skön, va? Den är jävligt skön, alltså, ni ser. Jag tycker den påminner lite om PS3-dosan, den här banangrejen. Ja, det var där de fick inspiration. Oj, den såg helt bra. Ja, ja, men den ligger rätt bra i handen, är det, faktiskt. Eller det är 360, ja. Nej, original. Original, Xbox. Ja. För jag bara tänkte, där är inte LB. Men det är med batterier i den också. Det är batterier, ja. Men den sticker liksom inte ut som det gör i deras egna kontroller. Hur den, menar du? I 360, tänker du? Ja, det sticker ju. Nej, precis. Det har du rätt i. Det är alltså inte. Till Xbox Original och så sladdlös. Den är jävligt snygg och man ser ju att det är kvalitet. Mm, den ser faktiskt rätt nice. Ja, den är skitskön. Nice. Mm. Är det något du har köpt nyligen? Eller har du haft den nyligen? Jag tror jag fick den i någon jävla bundle någon gång faktiskt. Keepa, den har ju, det är ju obviously en liten adapter som ska in i kontrollportarna. Ja, ja. Men den keepar du väl? Ja, ja. Oh, ja. Ja. Varje gång jag spelar OG Xbox-spel så är det den som åker fram. Ja, det var snygg du. Ja. Är vi redo för, jag tror det är sista veckans marketplace. Och detta hittar du, Alex. Ja. Oj, det blev en liten jävla bild. Ja, det ska vi se. Men det fixar vi. Nu är det ju så att det kommer lite senare för mig, men du får gärna beskriva den. Ja, precis. Ska vi se här. Jag tycker bara valet av bild är bara väldigt uppfriskande. Har vi då en Nintendo Wii U och det är då en person som söker en sån här. Kan någon PM mig om ni säljer er Wii U? Och då har han satt 650 kronor och det är väl det vad han vill ge liksom. Ja, denna är faktiskt från Discord. Minns inte exakt vem som postade den där, men det var en intressant och rolig text som den personen skrev just att skriv om ni har tv-spel så köper jag det för 650 kronor. Det är väldigt specifikt siffra. Man och det är väldigt billigt för ett Wii U. Det är väldigt billigt för ett Wii U också. Så att, men som sagt, den kommer från Discord så det kan ni också göra där. Men just att man inte vill göra den här jakten själv. Nu kanske man inte är kapabel att göra det. Men, det är lite så. De var ju kapabla till att lägga upp en sökannons. Yeah. Ja, det har du rätt i. Det är lite så. Jag vill kunna tjäna lite pengar. Hjälp mig. Mm. Lite så. Vad säljer man en Wii U för rimligtvis? Alltså,
Ja, men den är väl alltså bara basenhet och så. Det skulle väl vara en 1000 spänn, va? Mm. Ja, jag kollade ju inte mer. När jag blev rånad sist, så att säga, på det här. Jag köpte, eller skulle köpa ett Wii U-paket med 13 spel och sådär. Så då kollade jag upp lite värde sådär. Det verkar lite som att hypen har gått ner lite. Mm. Och jag vet inte varför, om det har med PS5 Series X att det är så mycket fokus på det, att inte folk... Jag vet inte. Men då liksom var det ju svårt att få sålt dem för 800-700 och som okay. Du säger 1000. Så jag vet inte riktigt var värdet ligger exakt idag. Det är svårt, men de ska ju absolut ligga där 1000 spänn. Det är ja, precis. Ja, och detta är också kör. Detta är också ett system som jag tror personligen kommer att öka enormt mycket i värde i framtiden. Ja. För det är, men den är, alltså jag har aldrig lirat en Wii U. Är den handhållen då precis som Switchen? Nej, det är den inte. Okay. Du kan ju inte gå någonstans nej. Med den här gamepaden. Möjligtvis kan... på toaletten. Om du har ja, okay. Precis. Beroende på hur stor din lägenhet är. Mm. Okay. Så det var ju det som var hela felen. Men jag som är väldigt så här Nintendo-kritikern i nörderiet. Jag älskar ju faktiskt Wii U. Jag tycker den är fantastisk. Just hela, alltså idén är så briljant med den. Just det här, speciellt med spel som utnyttjar det. När du spelar på tvn, tittar där. Och när du, till exempel i Zombie U, när du måste titta ner där. Alltså det blev en annan effekt. Det blev en jävligt cool design. Men sen så problemet de gjorde här var ju lite att, som vi har diskuterat innan, N64 såldes inte jättebra. Gamecuben såldes jättedåligt. De var ju på väg och liksom såhär, shit, det här är inte alls bra för oss längre. Och sen kom då Wii. Och det var ju deras räddning som såldes jävligt bra. Och då så tror jag lite att okej, vi ska göra en ny konsol. Vi vågar nog inte att det ska heta någonting annat. Så att folk fattar att det har fortfarande måste göra. För att folk som köpte Wii var ju familjer. Det var inte så här folk som verkligen hade koll på gaming. För då blev det väl deras tanke att, ja, men för då har de också kollat att detta är nytt liksom. Mm. Och då hette det Wii U. Namnet var katastrof. Folk fattar inte, är det en ny konsol? Är det tillbehör? Vad är grejen? Så den såldes inte så jättebra liksom. Och det blev ju en rejäl flopp för Nintendo. Kan faktiskt passa på att tipsa om en annan podcast medan vi gör vår egen som heter Speldags där Andreas Folko en annan Andreas då gör en väldigt bra djupdykning om historien om Wii U faktiskt. Snyggt. Så, snyggt. Ja, så den är väldigt bra. Mm. Och det är precis som du säger där Primus, det var ju en jätteflopp. Men precis som du också sa, Wii U är helt övertygad kommer att bli exakt samma femma som GameCube är idag. Alltså lika eftertraktat och högt i värde med tanke på ett ganska litet spelbibliotek. Och trycktes inte så mycket, gjordes inte med konsoler. Och sen också så här, det är rätt intressant för jag menar, Nintendos spel, de sänks ju aldrig i pris. Samma sak med deras konsoler, de sänks aldrig. Den här köpte jag ju på grund av att den var väldigt billig. Jag fick den, jag tror det var 1 av 5, sprillans ny, alltså i butik liksom. Jaha. Och då fick jag med 2 spel och sådär. Jag tänkte, men det är en fett bra deal, jag har chansar på det. Ja. Och det var ju bara för att den gick jättedåligt. Det var samma med GameCube, jag köpte den för 1000-lapp. Alltså ny i butik. Det var ju bara för att den sänktes för att det gick jättedåligt. Så att liksom när Nintendo, när det går bra för Nintendo, då skiter de fullständigt fan i att sänka priserna. Ja. Det är liksom sant. Det var ju kul med de här 2 första Wii U-versionerna. Den ena hade typ 8 GB Basic Edition och den andra 32 eller 64. Ja, det var så här konstigt. Ja. Alltså, va? Mycket märkligt. Den vita liksom. Var det, nej, varför köpa den liksom? Ja. Men ja, nej, märkligt. Ja, ska vi ta lite frågor från chatten lite snabbt och sen är det väl dags att runda av dagens nördnytt. Vem läser idag frågan? Vem kan läsa? Ska Andreas ta dem? Ja, det tycker jag. Kan Andreas läsa? Ja, det kan. Ja, det kan. Okej. Okay, med läsglasögonen. Den första frågan är till mig. Mm. Jaha! Minns Andreas det första spel han spelade? Oh, vad bra. Oj, vad bra fråga. Jag minns nog inte det första jag spelade, men jag har ett minne av ett av de första spelen. Mm. Och det var ett Sega-spel. Det var ett fighting-spel. Där det var typ gorillor och dinosaurer. Det påminner lite om Mortal Kombat. Oj! Så man kunde göra typ fatalities på varandra och sånt där. Detta vill man ju nästan veta vad det heter. Jag kommer inte ihåg vad det heter.
För jag intressant. Fick bara spela det spelet en gång till morsan och farsan kom in och såg att jag och brorsan spelade. Det är för våldsamt! Och då var jag nog 5 eller 6 år gammal. Mm. Och då så sa de det, bara, ja detta är för våldsamt för dig liksom, helt enkelt. Så de tog bort det och sen dess har jag aldrig sett röken. Nej, vi måste hitta detta spelet till dig. Så. Vet ni vilket spel Andreas pratar om? Skriv i kommentarerna, bomba oss på Instagram. Vi behöver ta reda på detta tills nästa vecka. Ja, det måste vi verkligen. Och vi behöver köpa detta spelet till dig, Andreas. Så du kan få spela det en gång till, gärna framför dina föräldrar. Jag tror till och med de tog hela seget från oss. Nej! What the fuck? Jag vet om att det ska vara kvar någonstans, men jag vet inte. Oj. Var. Så ja, det här är... Nu blir jag jättenyfiken. Försöka få fram det, för jag tror inte de har sålt det. Vi måste nästan göra en episod på detta. Typ gå upp på din vind och så här, leta upp det här legendariska spelet. Ja, det är inte på min vind i alla fall. Men farsan har väl gömt det på sitt kontor. Eller oj, nej, vi bara, det här måste vi... Åh, vad roligt. Ja. Aj, det var det första spelet de tog ifrån mig. Sen när jag väl lirade Mortal Kombat när jag var 7 år, då sket de i vilken. Det är okej. Men jag fick inte tillbaka det spelet. Var det Sega Mega Drive, 16 bitar du körde? Genesis eller vad fan de heter. Det var inte Genesis, så det var ju den innan. Ja. Eller är det Mega Drive då? Mega Drive är det väl. Ja, det måste varit Mega Drive. Mm. Var det 32 eller 16 bitar? Jag vill tro att det var 32 bitar. Mm, snyggt. Ja, ja. Vilken var din första konsol då? Kan vi också bocka av den? Ja, då var det ju PS1 som jag ärvde av brorsan. Mm. För då fick han ju typ PS2-an. Så jag tog över det han hade liksom. Mm. Han var inte lika intresserad av spel som jag var. Jag fastnade ju direkt. Mm. Och på PS1 var det ju Metal Gear Solid. Ja, det är ju en klassiker som alla har spelat. Jag fastnade ju direkt för storiespel när jag var liten liksom. Mm. Jag fastnade ju inte för de här plattformsspelen. Okay. Jag lirade ju lite Crash och sånt där. Men jag fattade ju ingenting av Metal Gear Solid när jag spelade. Nej. Det gör jag inte jag fortfarande i vuxen ålder. Nej, det är väldigt komplicerat, men jag fattar det ju bättre nu. Ja. Och i tvåan, han förutspådde ju ändå vad som skulle hända, alltså i den världen vi lever nu liksom. Det här med men vi kan inte skilja på fake news och riktiga nyheter och alla de här grejerna. Först började han liksom 2001 kom tvåan ut och då liksom hade han hela tiden alltså lagt upp hur internet kommer funka och folk kommer hänga på Twitter i sina grupper och så här. Det är ändå lite så gåshud på den ändå. Ja, det är rätt ovanligt. Hideo. Och i slutet av tvåan så var det ju att Manhattan krossades av typ en sorts maskin. Mm-hmm. Så tvillingtornen och det skulle också bli krossade. Nej. Men en månad efter 11 september, det var då spelet skulle släppas. Åh, gud. Så de ändrade slutet. Ha! För att det inte skulle... Det här känner jag inte alls till. Kul. Mm. Intressant. Eller inte kul det som hände, men intressant. Nej, men han fick ändra slutet lite där. Men det var då han la till den här läskiga monologen i slutet av spelet som liksom helt förklarar hur vår tid är nu liksom. Mm. Shit, vad coolt. Det är rätt obehagligt. Ja. Man kan se det klippet på internet där det är en YouTuber som går igenom exakt alltså, hans tankesätt och liksom vad de här vad han har förutspått liksom. Mm. Precis. Ha. Intressant. Det jag känner ju, så det är lite därför jag har fastnat för det spelet. Ja. Liksom. Man vill ju ändå hoppa men in. Men det är komplicerat. Det är väldigt matigt. Alltså, där är ju... Men det har alltid varit en sån serie som utomstående man vill hoppa in i. Mm. Ja. Men det är ju inte bara till att hoppa in i. Nej, det utan är du måste det, ju dedikera. Och det är ju som Primo säger, kan jag spela femman? Bara, ja, du kan spela femman. Men han har ju gjort det i den här ordningen för att du ska uppleva det i den ordningen. Och det är därför jag har svårt att hoppa in i det. För jag vill ha det här origin story. Och jag vill ha det alltså. Mm. Men, ja. Nej, och ettan har ju inte spelat sedan jag var liksom där 7-8 år. Så jag väntar ju på att det kommer en remake som de har snackat om i 3 års tid. Liksom. Men var inte det känns ju inte som Hideo är en remake-snubbe. Nej, och de sparkade ju han ju. Han gjorde ju spel till Konami i 27 år. Det är så sjukt alltså. Det är liksom han som har satt dem på kartan i princip. Well, you're fired. Thank you for the money. Nej, så jag tror inte han är delaktig i remaken. Så, och antagligen kommer de ju göra något provocerande mot han när de släpper remaken. Oh, liksom. Metal Gear Survive. She's it's a female now. Ja, precis. Nej, men det...
Men var det inte Metal Gear 4 som kom till PS3 som var så här jättelånga cutscenes och sånt? Jo, alltså sist. Alltså timtal liksom. Den sista cutscenen är ju 2 timmar. Ja, men det är bara sjukt. Men du kunde i alla fall pausa och komma tillbaka. Du var ju inte tvungen att se den. Kan man cut? Alltså så här, nej, skip. Eller, ja, du kan skippa den. Men alltså, vem, hur... Ja. Nej, jag satt fast i de 2 timmarna. På ett sätt tänker man lite, hur tänker du här att folk kommer att sitta här i 2 timmar och palla med det? Det är jävligt vågligt alltså. Men det är samma där, tro på din vision. Det är lite det. Men sen, han har ju alltid velat göra filmer från början. Mm. Ja, men har han gjort någon film nu? Nej, men han ska göra en Death Stranding-film nu med en studio som heter A23. Mm. Som gör rätt så här artsy-filmer och sånt där. Heter inte det kanske? Ja, han heter nog A22. Ja, okej. Okay. Ja, det är en annan studio. Nej, men han ska göra en film nu. Sin första långfilm. I Death Stranding-universumet, om man säger så. Kan ändå bli spännande. Det ska inte vara med Norman Reedus, utan detta ska vara liksom vad som hände, vad som ledde till spelet eller så här. Liksom. Ah, ändå fett. Så den ser jag fram emot. Så det handlar om en snubbe som går i 3 timmar? Alltså det är rätt svårt att förklara det spelet. Yeah. Det är väldigt långt. Mm. Det är ju 80 timmar story. Åh, herregud. Och det går ju upp att du ska bygga upp ett nätverk för att alla liksom bor i sina slutna städer och de vågar inte gå ut för att när det börjar regna, det är då spökena kommer fram liksom. Jag kommer att spela detta. Det är det här att när folk dör så går de inte vidare till livet efter utan de stannar kvar i världen liksom och tar död på dem som fortfarande lever liksom. Shit. Så när regnet kommer, det är då alla de här monstren kommer fram och då måste du liksom... Då har du din bebis som så här... Han måste det är jätteflummigt, men den är ju kopplad till en makapär som kan se de här spökena. Så du som person ser inte dem själv. Utan den här maskinen märker ut var de är så måste du undvika dem och sånt där. Ja, det är jätteflummigt. Det är sjukt flummigt. Men det är ett jävla bra spel. Alltså. Du har platten på det, eller? Nej. Nej, okay. Nej, det kommer jag inte... Nej, det är för mycket. Ja. Mm. Intressant. Vi tar en fråga till. Sen måste jag förbereda för kommande vecka. Men fortsättning följer kanske i en stream efter detta när Andreas och Primus tar vid i Death Stranding-diskussionerna. Det är väldigt spännande i alla fall. Då ska vi se här, nästa Alex ritar, det kommer snart, vi tar inte den. Jag får väl ingen säga när jag ritar. kan du rita? Nej. Tror ni företagen gör vissa spel dåliga? Nej, det vet jag inte, men alltså, det är de bryr väl sig inte så mycket kanske. Jag tror framförallt att många gånger så handlar det om licenser, att till exempel Activision när Tony Hawk's licensen var typ nu nästa år så är det slut. Vi måste ut med ett snabbt spel så att vi kan liksom få in lite profit bla bla, och då bajsar de ut grejer och det blir jättedåligt. Så jag tror det är mycket pengar och stress som leder till dåliga spel. Det är ju ingen som säger nu ska vi göra ett jättedåligt spel. Nej, bara för att tjäna in pengar. Det är ju aldrig så liksom. Utan det är oftast publishers som förstör det tyvärr. Kort precis, bra svar. Förlåt Andreas, kör. Va? Du skulle säga något? Nej, alltså jag tänkte mer, det är ju det här typ Microsoft försöker ju köpa Activision och då går ju Sony in och säger bara, ja men då kommer ni göra spelen dåliga till oss och bla bla bla, och det tror jag liksom inte på, utan det är... Men det är också konstigt av Sony, nu är jag Playstation-fan, men där kommer jag med kritik igen då till Sony, det är jävligt märkligt att säga, ja men då kommer bla. Håll käften och böla inte. Spela, även om vi leker med tanken att de faktiskt skulle göra de här titlarna exklusiva till Xbox. Mm. Det spelar ingen roll, för de har rätt att göra så. Ni har ändå så pass mycket feta grejer. Så vad spelar det för roll? Ja. Tro på era grejer. Liksom. Men sen är det lite så, för nu... Där är ju typ där Ghostwire Tokyo till PS5. Mm. Som nu ägs av Microsoft ju. Mm. Och de släppte ju sin version nu förra veckan, 1 år senare. Oj. Och det funkar sämre än PS5-spelet. What the fuck? Och det är Microsoft som äger den här studion nu. Oh. Så, och de får ju massa skit för det. Och där är många spel som har kommit ut som funkar bättre på PS5. Typ Resident Evil 4 funkar bättre på PS5-man. Hmm.
det rullar bara i 1800p på Xbox och det rullar i 4K på PS5-an. Men är inte det konstigt? För man har Series X på papper är ju en starkare konsol än PS5. Jo, men jag tror... Varför har de problem? Jag tror de har samma problem där som PS3 hade när de gjorde en skitkonsol. Att det är svårare att göra... När de gjorde en bra konsol, ja. Ja, alltså att det är svårare för dem att göra spelen till då Xboxen kanske. De kanske inte vet hur de använder den ordentligt, kanske, jag vet inte. Ja. Eller så är det att i och med att PS5 man säljer mer så tänker jag, men vi lägger mer tid på den för vi säljer ändå inte lika bra på Xbox. Mm. Alltså, ja, PS5 är ju uppe med 500% och Microsoft är ju nere med minus 13%. Oh, ja, men det är så synd för de gör så jävla många bra grejer nu för tiden. Alltså, och de har gjort det i så pass många bra många år. De bryr sig om bakåtkompatibla spel, bla bla, sitt legacy. De är ju en jävligt, alltså de är ett jävligt bra brand liksom. Mm. De gör bra grejer och Xbox Series X är magisk. Fan! Jag tror nu i veckan att den här dealen blir färdig och jag hoppas att det blir färdig så att PlayStation kan gå vidare. Liksom att ge, ja just det, vi ska utveckla spel! Ge Activision till Microsoft och så lägg ner diskussionen. Mm. Liksom. Jag skiter i vem som får det. Liksom. Jag tror PlayStation överlever utan. Ja, det gör liksom. Garanterat. Andreas? Ja? Jag hoppas verkligen att du kan ansluta dig till oss fler gånger. För det här är jäkligt kul att diskutera nördiga saker med dig. Och även dig såklart, Primus. Yes. Tack, tack. Ja, det är klart. Jag dyker gärna upp någon gång igen. Ja, du är alltid välkommen. Så det får vi göra om. Mm. Mm. Vad händer i veckan, Primus, på nörderiet? Då är det ju måndag, då är det ju en shorts, det är alltså imorgon. Yes. Och det är jag som sköter den pucken då, så får vi hoppas att den går lika bra som Alex senaste shorts-video som bara riktigt pungade min fattiga tecken 3 som jag har väldigt mycket tid på i onödan när ingen tittade på den. Men där är en ny short då på måndag och sen på onsdag så är det en livestream och då får vi se vad Alex kokar ihop då. Sen på fredag så är det en helt ny video och sen söndag såklart så är det nördnytt igen. Så glöm inte att ställa er frågor eller topics, ämne, bla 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 på Discord och så vidare. På fredag så kommer du droppa en video där du och jag, Primus, är för första gången detta året ute på en utomhusloppis. Mm. Ja, den kommer bli riktigt kul alltså. Ja. Och sen då, sen nästa vecka så har vi ju då sci-fi-mässan. Så ska du med då, Andreas? Mm. Jag ska med på söndagen, tänkte jag. Ja, trevligt, trevligt. Ja. Nej, men då så, mina goda vänner. Ska vi avsluta där? Mm. Ja, men det tycker jag. Och det har varit en bra episode. Ja, mycket bra. Den bästa skulle jag vilja säga. Ja. Verkligen. Mm. Men då så får ni som tittar ha en fantastisk fin kommande vecka och ta hand om er där ute. Nörderiet, Primus och Andreas, is out. Toodaloo. Toodaloo.